Hejsan och hjärtligt välkomna till Danspassion. Nu poddar vi igen, Maria. Äntligen. Ja, och jag ser ju inte ut sån här bara för att det är vilken dag som helst. Nej, jag trodde att du alltid såg ut som en julgran med horn. Nej, inte riktigt. Nej. Nej, inte riktigt. Men idag är det Lucia. Ja. Så därför så blev det såna här kläder idag. Vi bjuder på det. Ja, och senaste gången vi spelade in ett avsnitt, det var i Malung. Och så det känns som det är jättelänge sedan, och det är det. Det är det faktiskt. Ja, typ ett halvår sedan. Ja, precis. Men nu har vi nya gäster. Ja. Som vi faktiskt träffade i Malung. Också. Också, ja. Och träffar ibland i Borås, Ulricehamn och på den ställen. Mm. Och för de som tycker att det är mycket fokus på Borås, så ja, det blir så eftersom vi är där jämt, så blir det enklast för oss. Ja. Och nu är det precis före jul, så långväga gäster har inte riktigt haft möjlighet att komma hit och vi har inte haft tid att åka iväg. Borås är alldeles lagom långt. Ja. Ja. Fast de här bor i Lysehamn. Ja. Så det är lite extra. Ska du presentera för en gångs skull? Nej. Ser du inte det? Nej, okej. Okay. Då presenterar jag Eva-Lena Åström Söderlind, ja. Och nu blir det fel. Jag har sagt Roland hela veckan, men det är Gunnar Söderlind. Det stämmer, ja. Ja. Ser du som heter Roland? Nej, tycker inte det. Det blir en Gunnar, jag lovar dig. Hjärtligt välkomna till Danspassion. Tack. Ulricehamn bor ni? Ja. Är ni med i dansklubben Buggy också? Eller för vi träffas ofta i Borås? Vi är medlemmar i dansklubben Buggy. Mm. Men vi jobbar i dansklubben Borås dansförening. Borås dansförening. Mm. Mm. Och jobbar, säger du. Vad jobbar ni med då? Ja, vi gör mycket ideellt arbete. Ja. Det som behövs. Och sen har vi foxkurser där. Just det. Ja. Och det tycker vi är väldigt roligt att få göra där. Faktiskt. Och jag sitter som sekreterare i styrelsen. I Borås dansförening. I Borås dansförening, ja. Ja. Foxkurserna håller vi ihop. De håller ni ihop. Ja, det gör vi. Vem är det som pratar mest under kurserna? Jaha. Ja, nu blir jag lite förvånad faktiskt. Det är Gunnar. Ja, men jag är nog lead-pratare där. Ja. Jag avbryter. Jag fyller i hela tiden. Vi kompletterar då. Ja, vi tog ordet från munnen. Ja, just det. Men hur kommer det sig att ni har Foxkurser då? Jag ska säga så här, vi har ju dansat länge. Vi började i dansvärlden 81. Och då började vi i Nässjö sportdansklubb. Jaha. Tillsammans? Ja, tillsammans. Och då började vi med buggkurs och med rock'n'rollkurs. Så vi har faktiskt tävlat i rock'n'roll. Oj! Men sen blev det så här att de tyckte att, ja, eftersom vi var då... Ja, ni vet, vi pratade lite mycket och engagerade. Så då plötsligt kom vi med i styrelsen där också. Ja. Och sen så, vad hände det att vi fanns ju en klubb i Jönköping som var liksom så här lite lätt, bara lite grann. Och den sinade mer och mer, och sen så skulle de lägga ner. Och då sa de, om inte ni tar över, då kommer inte klubben att finnas. Vilket hot. Ja, och då hade vi precis fått vårt första barn. Och så sa vi så här, vi kanske inte ska tävla, för vi hade börjat tävla. För vi tyckte i rock. Det, i rock och i bugg. Och i bugg, ja. Sen var det på den tiden så också att tävlar man i cha-cha. Alltså enstycksdanser. Vi tävlar cha-cha, vi tävlar engelsk vals. Och vi tävlar i klassisk tango. För då kunde man göra det på den tiden. Så kunde man bara dansa en sån där. Så det var inget som man fick något poäng för att man skulle bli något. Utan man dansade och tävlade. Och så var det bra med det. Jaha. Så det var jätteroligt faktiskt. Men i alla fall där i Jönköping då frågade de om hur vi skulle göra. Jo, då bestämde vi. Så då startade vi Jönköpings sportdansklubb. 1982 gjorde vi interimstyrelse och 83 startade klubben då. Så där började vi då. Och sen så tävlade vi där. Då hittade vi Jittebugg också. Som det hette på den tiden, som numera är Lindy Hop då. Ja. Då hittade vi det. Och sen så tyckte vi faktiskt att det var roligt att träna tidans. Alltså vi hade en kille som hette Oskar Gren. Mm-hmm. Som var sjufäldig svensk mästare. Oj. Som kom till Nässjö. Och så hade han kurser då i tidans. Och vi tyckte det var väldigt roligt. Och därav kom vårt intresse. Och därav fox. Så vi har lärt oss riktig foxtrott. Och vi har lärt oss engelsk vals. Och vi har lärt oss alla de här danserna då. Och sen har vi också
provat lite de här latindanserna då och så. Ja. Och så tycker vi det är kul. Det är väldigt roligt att kunna en massa. Mm. Och så inspirera alla andra människor och förstå hur roligt det är med dans. Ja. Sen såg jag att ni dansade gammeldans också. Ja, det har vi också gjort. Mm. Jag var faktiskt 4 år när jag började dansa gammeldans. Oj! Min morfar hade inget att göra när han skulle vara barnvakt. Så lärde han mig gammeldans. Så det var riktigt bra. Var då du stod på hans fötter? Ja, det var så här att vi hade en matta framför en dyscha hemma. Och så, en dyscha? Ja, en dyscha var en sån här säng du vet, som man fällde upp. Och så kunde man göra sova i den. Kunde man dra ut en säng under också. Men i alla fall. Och där hade vi istället för en soffa i vardagsrummet då. För då hade vi mina släktingar som bodde där och så. Mm. Men då dansade han och då var det hörn, det var så här, det var som en bård runt om den här mattan, så då vände han, lärde han mig vända i hörnerna på mattan där så. Och sen var han rätt stolt över att jag nu kunde dansa, så skulle han ta med mig på en danskväll och det, jag var jätteglad och han kom där med mig, jag såg hur stolt han var över att jag, ja. Men det fanns ju inga hörner på golvet. Så det var så himla svårt. Hur ska jag vända någonstans? Alla skrattade åt mig. Men morfar, det är ju inga hörner. Så där då. Sen har vi dansat gammeldans. Vi träffades på det gammeldanskullet. Ja, det gjorde vi. Ja. I Nässjö, eller? Nej. Jönköping. I Jönköping. Det bodde ju i Jönköping då. Ja, okej. På annandag midsommar, om du får kalla det så. Ja. Mm. Så det var ju i Norra Hammar. Ja, Norra Hammar, ja. Mm. Så. Och ni kommer ihåg det, bägge två? Ja. Det var lite oense om vem som hade bjudit upp vem där. Men det var jag. Jag tappade minnet snabbt så jag får ge mig det. Men det var så roligt, för det var väldigt mycket gammeldans. Det här var ju då i slutet av 70-talet och början av 80 då. Och det var väldigt mycket gammeldans. Det hade gjort ett uppsväng i gammeldansen så. Och så alla dansar gammeldans. Det, kom väl lite med gröna vågen som var på 70-talet. Ja, så det var ju väldigt lite folklore och spelmansstämmer och allt sånt där. Så det var ju på topp. Mm. Så buggen hade liksom, den började mer upp i Stockholm och så kom det. Men det var ju inte så mycket, men det kom senare. 80-talet, då blev det ju, buggen tog liksom över. Mm. Men det var så att vi dansade gammeldans i Jönköping på Stora Hotellet. I deras spegelsal var det gammeldans varje söndag. Mm. Och då var det så att vi träffades där. Men Gunnar, han sprätte med benet när han dansade hambo. Så då ville jag inte dansa med honom. Han ser för närmare ut. Han sprätte med benet. Och det var så här, vi var 3 ringar, vet ni. Ni vet, i Borås är det ju 2 stora ringar mitt på. Men här var det ju så litet så då dansar man en ring där och en ring. Och om man då sprätte med benet där, då kunde man ju haka i när ringarna gick nära. Men sen när vi träffades i Norra Hammar, då hade han slutat sprätta med benet. Jag tänkte just fråga dig, gör du det fortfarande? Nej, det gör han inte. Så då fick han en möjlighet att dansa, ja, med dig? Ja, precis. Tänk vad detaljer kan ställa till det. Ja, vi tävlade ju då när vi började tävla var vi ju i Nässjö Sportdansklubb då. Och det gick riktigt bra. Och vi har till och med 1st pris i rock'n'roll, hur det nu kunde bli. Men det är så. Och jag var jättefeg, för jag tyckte inte om att bli kastad hur som helst. Och han slängde ner mig i golvet några gånger och så. Så att, slängde ner också, inte inte råkade tappa, utan slängde ner. Han tappade. Han tappade mig. Objection. Ja, du som inte tog tag. Ja, nej, det precis. Det var ett sånt kast, så jag skulle vara bakom ryggen på honom och så tog jag fast här då. Och sen slängde han ner mig då, eller tappade han ner mig då, så vi tappade, säger vi. Nej, men det gick riktigt bra. Så. Men sen så blev jag ju gravid och då tävlade ju faktiskt rock'n'roll när jag var i 7:e månaden. Nej, med kast. Ja. Okej. Okay. Ja, och så skulle vi bara behöva dansa 1,5 minut, men han, domaren, hade svårt att skilja på oss och det andra paret då som, ja. Så då innan han var klar med bedömningen så fick vi hålla på 3 minuter till. Så då var det så här, och då höll han på att komma ut, våran son. Det kan jag förstå. Ja. Så då var jag till barnmorskan och så sa hon så här, men du har ju öppnat några centimeter så här då. Ja, och då så sa jag, vad har du gjort? Jag har dansat, sa jag. Vad dansat?
rock'n'roll med kast. Det sa du aldrig att du skulle göra, sa hon. Nej. Det måste vara ganska originellt att ha tävlat i sjunde månaden. Jag var inte så stor, så det var inte. Men i alla fall, så då sa han, jag trodde att det var lugndans, foxtrott typ. Nej, det var det ju inte, så. Men det gick bra, det gick bra. Han fixade det, och jag fixade det också. Sen höll kvar ett tag till. Ja, då. Ja, det blev bra. Men det var lite roligt. Nej, men tävlandet har gått, jag tycker att det har gått bra och vi har varit nöjda. Men sen gjorde vi uppehåll ett tag då, för det var ju, vi har startade ju dansklubben Buggy också. Jaha. Så, ja, så det är vi som har startat den. Men alltså det, så därför så var det ju så mycket administration och så mycket annat som vi skulle göra och jobba med och så för att få det. Så då blev det inte så mycket dans. Och sen tyckte vi det var roligt när alla de här ungdomarna som kom upp och så. Vi ville stötta och hjälpa dem också. Och så där. Så det blev inte så mycket dans. Och Gunnar var tränare för barnen. Och, ja. Men då skulle vi dem ju börja. Sen... Vi skaffade ett barn till där också. Ja, det gjorde vi. Ja, vi skaffade... By the way. Ja. Ni hann med det i alla fall. Ja. Och så vi har två barn till. Ja. Och alla har dansat. Mm. De två är adopterade, de två sista. Mm. Det är därför jag har jobbat i adoptionscentrum som jag berättade. Mm. Ah. Men... I alla fall så, när de sa vi det här att om de börjar med en seniorklass, då ska vi tävla igen. Jo, då gjorde de ju så. Då började de ju med en seniorklass. Ja. Och det var lite, det var så här, det var väldigt motstånd mot det här. Man sa ungefär att ja, vara med där, det var ju inget och så där och så. Men vi var i alla fall 7 par som höll på. Och så försökte vi höra av oss till varandra och säga att... Nu tänkte vi åka tävla där. Så vi var några stycken som tävlar. Så vi slapp slås ihop med alla de andra. Mm. För det var ju det vi ville. Och kunde vi det så gjorde vi så. För det är ju så att om det inte blir tillräckligt många i en viss klass. Så blir den ihopslagen med en annan som har samma tempo. Mm. Så att, samma regelgrupp. Så att ni kunde fått i så fall tävlat med väldigt unga människor. Ja, väldigt små barn nästan. Nå, eller vad inte, är det för tempo? Så. Nej, vuxna. Är det vuxna? Ja, okay. Men det är ju regelgruppen man måste tillhöra. Så det är samma regelgrupp man tillhör. Jag tror aldrig det slogs ihop med vuxna. Nej, nej. Vi försökte vara så många så vi kunde det. Och det, vi höll försökte hålla reda på det. Och då var det bugg ni tävlar. Ja, då bugg vi tävlar i. Och då tävlar vi och det gick bra. Så vi kom ju upp till A-klass. Oj! Ja, men det var ju, ja, och det, men då var vi ju inte så många. Sen tvingade de Danssportförbundet att alla som var över 35 skulle måste börja dansa i 35 plus då. Så. Och då var det många sura, många hoppade av och så. Men då blev det ju en större grupp. Och sen, det är väl den största? Ja. Mm. Men sen, ja. Men sen blev det ju så här att det blev bättre och bättre status på 35 plus. Så mer och mer folk... satsar vi på det. Mm. Och då platsar vi ju inte där. Jag menar, vi kom upp till A. Alltså man måste ju vara realist, tycker jag. Ja, ja. Så vi såg väl det här att... Ja, så att vi tänkte att vi skulle flytta ner. Gå ner i klasser då och så här och så. Och nu finns det ju 55 plus. Men nu hinner vi ju inte. Så mycket annat. Men annars tycker vi det är kul. Jag tycker det är jättekul att tävla. Ja. Och jag har inga sådana tävlingsnerver. Utan jag bara tycker det wow, vad kul. Va? Så. Men Gunnar är lite försiktigare. Ja, nej, men det där showandet ligger inte för mig där. Nej, okay. Så jag känner mig aldrig riktigt hemma så. Men det var roligt att träna. Dels träningen, det var ju vår motion. Ja. Träna. Och sen hela tävlingen, man liksom känner ju många och allt som är runt omkring var det sammantaget. Men det sämsta ögonblicket, det var den där 1,5 minuten när man var på golfet. Man är liksom aldrig riktigt nöjd. Så nu åker du på tävlingarna utan att tävla och i sociala istället? Ja. Ja. Men nu är det ett tag sedan ni var på tävlingar där vi var. För det har bara gått bra när du höll på och hejade så mycket på oss vid någon tävling. Så du menar jag måste komma nu? Ja. Så det är hennes fel att det går dåligt? Ja, jag tror det. Så lättlöst. Det är den enda gemensamma faktorn i alla fall så som vi har hittat. Ja, ja. Så vi behöver dig nästan. Ja, då får ni skriva ett schema så jag vet. Ja. Vi ska eventuellt till Umeå i februari. Jaha, vad kul. Jag tror det var februari. Ja, det är det. Ja. Vad kul. Ja, vi får se om du blir av. Jag hoppas det. Ja, vi är så tokiga. Ja, men det är klart ni ska. Men Gunnar är ju tävlings... Ledare. Tävlingskontrollant. Kontrollant. Ja, det är tävlingsledare. Men jag har inget uppdrag än. Eller inte i vår. Nej, okej. Inte i alla fall. Så får vi se. Mm. Men han har ju varit det under många dagar. För jag har ju varit med och hejat på länge. För då har jag suttit i sekretariatet och jobbat han då. Och då har det varit så att vi har ju varit på mycket tävlingar. Sen är det ju också så att vi har ju varit på
33 SM på raken. Utom de här bortfallen nu som... Ja, just det. Ja. Så 91 har vi faktiskt varit på alla. Ja. Och vi tycker det är kul. Och jag tycker det roligaste är det här, säger till exempel. Jag minns ju när Henrik Stillman och Johanna, de var små. Och så har de blivit stora. Eller Karl och Bettan. Alltså Bettan bodde, eller var ju i Vara då på den tiden. Ja, just det. Och jag minns ju när hon började och hur hon... Alltså det, och jag har alltid älskat dessa ungar som man har kunnat pusha på dem och visa att de är ju fantastiska och så. Så det är lite roligt. Så det, ja, då brukar hon säga till mig, ja men hon var med när jag var liten. Eller Pontus Persson. Ja. Som då, han är ju en skärmtyp. Men han var lite, jag tror att de bara var 6 år, han och så lilla fröken Claesson. Och de dansade alltid i baktakt. Nej. Ja, alltid i baktakt. Men de var lika glad ändå. Och då var det alltid extra chans. Så man fick ju dansa 2 gånger. Så det var... Och han är en fantastisk dansare idag. Och det är den här fröken Claesson också. Så att, jag menar, det är... Ja, det är ju så här det är. Och det är det som är så kul. Att få hänga med alla de här och se hur de blir bättre och bättre. Och hur de kliver i klasserna. Och, ja. Vi kan ju säga det att Pontus dansar inte i baktakt numera. Nej, men de är helt fantastiska de två. Men det var så roligt för att just det här att de var 6 år. De var jättesöta. Stod de där på golvet och så... Och så dansade de i baktakt. De var minst på golvet och så dansade i baktakt. Och så var de så glada. Det var så trevligt. Så. Alltså, och det är så det ska vara när barn dansar. De ska känna den här glädjen. Det spelar väl ingen roll hur det går. Bara man är glad. Ja. Ja, det tycker jag är mysigt. Och sen ser man då de här som nu då är vuxen och så här. Och ja, det är helt otroligt. Ja, jag tycker att vi har, som inte har varit på så många SM i rad, ändå har sett att de har vandrat uppåt i ålder och utveckling. Mm, absolut. Det är bara vi som inte har gått så långt framåt. Varken i ålder eller utveckling heller. Ja, ålder kan vi väl tyvärr inte hindra, men utvecklingen har lyckats hindra, tror jag. Ja, men det, alltså det... Men vi testar mycket. Ja, men det gör vi. Ja, precis. Jag tänker så här, man står ofta på en liten platå. Mm. Så här. Och den platån måste man bara acceptera. För sen säger bara, tjuff, och så åker man upp till nästa platå. Eller ner. Jag tror inte. Men jag vill komma tillbaka till det där. Ni var med, eller ni startade dansklubben Buggy, sa ni. Ja. Hur kom ni på den idén? Nej, men vi hade ju, när vi flyttade till Ulricehamn från Jönköping, så var jag kvar ordförande i Jönköping, men det blev liksom, det gled ju över sen till annan och så slutade vi med det då. Och då sa vi att vi skulle inte ta någon sån här då. Så vi höll någon privatkurs, höll vi en med buggfolk kanske till 90 stycken där. Och då var ju en del folk som var på oss liksom att vi måste starta någon klubb här. Ja, okej. Okay. Och ja, det är väl på den vägen det är. Och så hade vi ett samtal från Connys dansskola. Så vi kände ju Conny då. Sen, för han dansade i Borås dansförening innan han bildade sin dansskola då. Conny och Och han hade ju planer då på och det här då. Så det skyndade väl på lite det. Att starta kurser då i Ulricehamn. Så då blev det här. Mm. Men då hade vi insett att nu är vi föräldrar och vi är liksom äldre än de andra och så där. På den tiden var ju det... De var ju gammal då. Ja, gammal. Då var man gammal. När var detta? 86. Den bildades 86. Alltså. Ja. Mm. Och var det ni som kom på namnet också, eller? Ja. Nej, det var väl då vår ordförande, tror jag det. För vi hade en annan ordförande då. Så var villkoret var ju då att vi hade en karl där som blev ordförande. Ja. Som sen bröt sig ur efter 2 år och bildade en annan klubb. Så det blev 2 klubbar i Ulricehamnet då. I gigantiska Ulricehamn. Ja, precis. Men det var ju så mycket unga så det räckte ju till alla. Gjorde det? Ja. Han hade inga vuxenkurser, det fick han. Nej, okej. Okay. Men alltså, jag tror att Buggy, vi diskuterade mycket där. För vi tog ju med, det är ju så när man bildar en förening så tar man ju med vänner och bekanta. Som man också vet är intresserade för dans och så. Så var det ju Jönköping där vi tog med sådana som vi kände. Och det gjorde vi i Ulricehamn också. För vi hade ju flera som hade åkt till Jönköping och dansat med, som, alltså samtidigt som vi var där då. Och då tog vi med dem och så bildade vi en förening med det. Förutom att Gunnar, vi sa det här, du behöver ju inte vara ordförande för vi vet ju hur mycket jobb det är. Ja. Men det blev ju ändå så. Men då tänker jag så här att
det var ju det som var så kul. För då kunde man sitta och diskutera. Och det var roliga var ju, då skulle vi ha färger på som var klubbens. Ja, och så skulle vi ha en logga. Och så skulle vi ha, det var så mycket roligt sånt som man gjorde också. Mm. Så det var ju inte bara, det var ju inte ett tråkigt jobb. Men det bara, det tog så mycket tid. Ja. Otroligt mycket tid. Så under en period så gjorde vi så att Gunnar, han skötte dansen och jag gjorde annat. Mm. Du tog familjen. Ja, jag var faktiskt politiker, ja. Jaha. Ja, okej. Okay. Det är ju lite skillnad. Ja. Nej, men det var så här, då kunde han ju vara hemma när jag var borta och tvärtom så. Ah, ja, när gumman min är inne så går jag ut. Ja, just det. Alltså, det är därför ni är ihop fortfarande. Ja, just det. Gumman min är, ja. Ja, men alltså, det var ju vi var ju tvungna att göra någonting. För vi kunde ju inte vara borta. Barna var ju tvungna att ha sitt. Mm. Och det är jag jättehård på och så. Och då var det så, då kunde vi turas om. Mm. Och jag läste handlingar hemma då. Då var han på danskursen. Och så. Var du heltidspolitiker? Nej. Jag var bara en fritidspolitiker. Men jag tyckte det mycket om det. Och jag tycker det har gett mig mycket. Så. Ja. Mm. Mm. Det låter... alltså, ja. I Ulricehamn. Mm. Mm. Ja. I Ulricehamn. Men sen, dina föräldrar bodde ju i Ulricehamn. Ja, som tur var. Ganska unga också. Så vi har haft jättestor nytta. De har fått passa barnen in. Just det. När vi har varit iväg. Det har varit stort stöd. Mm. Ja. Jo, och de tyckte det var roligt. Och barna tyckte det var roligt att vara där. Det är en bra kombination. Ja, och min pappa, han var sån att han svor väldigt mycket. Så de brukar gå dit och bara prata med honom. Och så de hade diskussioner. Så svor min pappa rätt mycket. Så det tyckte de var kul. Lärde sig massa bra saker. Jag vet aldrig att de använde dem. Alltså. Nej. Men det var så. Då, så när de kom hem från skolan sa de, jag går ner till morfar så kan vi ha lite diskussion. Inte diskussion. Det var det. Ja. Men då bodde ni en gång avstånd mellan varandra också. Ja, de bodde nere i stan och vi bor uppe. Vi bor ungefär med simmasporthallen där uppe. Där bor vi. Jag är jättedålig på Ulricehamn. Ja. Har ni inte varit ens och åkt skidor? Nej, tyvärr. Nej. Maria vi vet var buggy är någonstans. Ja. Ja. Mm. Men den gamla buggylokalen var. Jag vet nej. Nej. Den var precis granne med oss. Jaha, mm. Så praktiskt för er. Ja, det var det. Och då var vi väldigt mycket aktiva där. Och så. Mm. Det låter som det är föreningslivet som är det intressanta. Väl så mycket som dansen för er en del. Ja. Ja, alltså vi tyckte, jag vet när vi startade där i Ulricehamn. Då hade vi några kamrater som sa att men det är bättre ni gör verksamhet och liksom, ja, tjänar pengar på det här. Då. Mm. Men då sa vi att nej, men vi har ju våra civila jobb. Det får vi göra där. Det här gör vi för liksom, fritid då. Att man får barn och börjar dansa och sånt. Så det är vi... Så det har vi inte ångrat. Mm. För det är så vår fokus. Jo, men vi är väldigt ideella. Vi tycker ideellt arbete är kul. Men det som är tråkigt idag det är att många tänker inte så. Utan så det är svårt att få det här ideella hela gruppen att bli det. Sen finns det ju alltid några stycken som är som oss och tycker det är skoj idag. Men det är svårt att få tag på ideellt arbetande människor idag. Mm. Det är tråkigt, men vi ger inte upp. Det är bra det. Vi ger inte upp. Vi är trägna, eller hur? Ja. Ja. Vad är det för typ av fox ni lär ut? Det finns ju så många olika namngivna modeller. Nej, men jag tror inte... Nej, men vi vill inte namnge. Nej. Så är det fox. Ja. Nej, men vi har gått, vad ska jag säga, dels har vi vår kunskap från när vi lärde oss slowfox, alltså den här riktiga från tidans, eller SLT som det heter nu då. Det har ju varit basen lite grann då. Men SLT? Sen har vi, ja, i Danssportförbundet så skriver man, det står ju för standard latin och tidans. Okej, okay. Jag var liksom, inte med på förkortningen. Nej, det är inte så lätt. Nej, det är lite nytt då. Nej, men det, och sen så har vi haft lite då från... Odds Dirty Fox, fast inte så dirty. Och den är inte så dirty som man säger. Nej. Men det har gått mycket på Fox Fusion. Ja. Tony Mörk och Kimberly. Mm. Det är våra... Idoler. Ja, kan man säga. Idoler på det. Så det har gått hur många helgkurser som helst. Okej. Okay. De ser ut när vi kommer där så pustar de lite och tänker, vad ska vi, måste vi ta på något nytt? Alltså, nu, hur kommer de? Det säger Göran Anki också. Kan inte allt. Nu måste vi tänka om. De har vi inte ens träffat än. Nej, men... Ska ni göra, de är fantastiska. Ja. Tony och Odd med tillhörande partner. Ja. Inte Kimberly utan...
Erika var det då som vi träffat och poddat med. Men blev ni nog klokare på vilken, ja, vet inte, jag kan inte säga så mycket mer om våran typ. Jo, men jag kan säga att gå in på detaljer. Ja, men jag kan säga så här, det vi har som grund, det är att vi lär folk grunderna i FOX. Mm. För vi tror så här att om man lär sig grunderna, då kan man gå på vilken kurs som helst sen. För att det är ju så här att dans är ju inte bara en massa utan det är ju så att jag med min person vill ju göra någonting med den musik jag hör. Och det är ju det som är det viktiga. Men för att kunna göra det till min dans, då måste jag kunna en bra grund. Och vi lär grund. Mm. Så att de vet var de ska sätta fötterna, hur de ska ha balansen, vad de ska göra för att om de tappar balansen, hur ska få dem tillbaka den. Alltså sådana här saker som gör att du kan dansa. Mm. Sen vill jag ju att var och en ska göra sin personliga dans. För vi säger så här, finns inga fel, finns bara varianter. Och då är det så här, när vi har lärt ut en sak och så säger de så här, åh, nu blev det, nej, det blev din variant, säger jag så här. Mm. Och sen vill vi, nu har jag slagit sönder. Nej då, det låter fortfarande. Nej, och sen så tycker vi ju att det ska vara, om man säger så, det ska vara, alltså alla ska ha roligt. Mm. Och då ska det inte vara för svårt när man lär sig grunden heller. Utan grunden ska vara alltså högervändning, vänstervändning. Man gör ångrasteg. Man gör lite outside. Så man kan de här vanliga grunderna som de efterfrågar ofta när du läser en sån här broschyr för ny kurs. Mm. Och så, då ska du kunna öppen promenad. Och du ska kunna det. För att annars kan du inte göra den här kursen som vi har. Och då måste de kunna det. Så vi vill lära grunderna. Och vad då, är ångrasteg? Då glider man över, då gör man så att man lyfter över tyngden från den ena foten till den andra. Ja, okej. Okay. Då ångrar så här, ja. Jag tar ett steg. Och nej, men jag ångrar mig. Nej, men jag ångrar mig igen. Så. Fram och så backa lite. Och så ja, ja. Okay. Det är ångrasteg, ja. Fast man flyttar inte fötterna då, utan man bara flyttar vikten. Ja, du flyttar bara, precis. Teknik, man kan säga att det är teknik. Det är det vi, Och det är samma som att man ska kunna svivla på foten, för att annars kan du inte sätta in foten och ha tyngden på rätt ställe när du ska få en promenad framåt sen, efter en öppen promenad. Ja, just det. Ja. Så det, sådana där saker vill vi ge. Mm. Och sen vill vi också så här att vi har då en grund och så har vi en påbyggnad. Och så kan vi i vissa fall ha en påbyggnad 2 beroende på hur gruppen ser ut och så. Och sen har vi en utveckling. Och utveckling anpassar vi till den grupp som kommer. Och så då vill vi lära dem att dansa nära. Fast de kan göra de här turerna som vi har lärt dem. Fast vi lär dem dansa nära. Så det inte blir så att man slänger ut tjejen åt ena eller andra håll. Utan man kan faktiskt föra nära så istället. Mm. Spännande. Ja. Mm. Det låter intressant. Ja. Vi har ju aldrig sett någon kurs som ni har haft. Nej. Ni har aldrig varit inne. Men ni är ju ändå tränar ibland på måndagar. Ja. Skulle ni kunna komma in? Fast det är ju det som är problemet, att vi har tränat på en annan lokal. Vi håller på en halvtimme längre. Ja. Det har jag inte fattat. Slutar inte för 9. Nähä. Nej, det är bara att komma in. Bara komma in. Det får vi. Ni är så välkomna. Vill ni ha helgkurser och sånt också? Ja, det har vi. Och då har vi en endagskurs beroende på vilken efterfrågan det är och så. Har ni kurser på andra ställen än i Borås? Vi har haft, i höst har vi haft på Buggy också. Mm. Mm. Har vi haft. Men nu har det varit helgkurs. Ja, okay. Ja, det har varit helgkurs. Mm. Och sen har vi väl haft lite på olika andra ställen också under åren då. Så. Pandemin tog ju tyvärr bort en massa saker som vi hade in på planering. Så. Mm. Men, ja. Men nu är det pandemin och nu är den över. Och så. Mm. Nu tar vi nya. Ni har inte varit med på Fox veckan. Ja, nej, vi vill inte det. Nähä, varför inte då? Vi var där och dansade. Ja, alltså. Ja, vi var där. Absolut. Ja. Ja. Nej, men ibland, jag tänker så här att det här är mina tankar. Att när man har en sån där workshop som det är där, då ska man ju ha någonting som är så pass att det ger dem som kommer dit någonting, tycker jag, lite extra. Mm. Och då känner jag att då måste man vara, det krävs rätt mycket av en för att man ska få till det där. För nu var vi ju den här, vi har ju varit där den här veckan som var i år då. Mm. Och då kändes det bara som att, alltså det var jätteroligt. Åh, det var så mycket roligt. Alltså, har ni inte varit där så ska ni absolut åka dit. För det var helt fantastiskt. Det var så mycket att välja på så. Men en del kurser var ju jättebra. En del sådana här workshops. Andra var mindre bra. Och då tänkte jag på det här. För de frågade oss, de frågade om vi inte ville vara med.
Men vi kände bara det att nej, men det kräver rätt mycket av en. Och jag vill nog gärna, men vem vet, kanske någon gång vi kommer på det. Men man måste, jag tycker man ska ge mer av. Det var ju många som hade musikanpassning. Och då sa de, nu ska ni vara glad och nu ska ni känna er ledsna och så här. Och det var ju kul. För det var ju, alla var ju lika glada som vi. Så det var ju jättekul att hålla på där. Men jag hade nog velat haft lite mer. Mm. Förstå. Mm. Jag menar, inte något negativt så. Men, för vi hade jättekul. Ja. Men, ja. Men det var ju som en, det blev ju som en del av danssemester. Det blev ju så roligt. Enbart roligt och massor med fantastiska dansare och nya kontakter. Och tack vare de här workshopen så, då blir det roligt en hel dag. Sen var det ju fridans på kvällen och ja, nej, det var riktigt bra. Men vi gick faktiskt domarutbildningen i Fox. Ja, har ni gjort det? Ja. Oh, jag gjorde spännande. Det. Ja, vänta. Ja. Det var ju Odd som hade den. Mm. Han var väldigt bra. Mm. Jag måste säga att jag tyckte han var jättebra. Och vi fick med oss väldigt tydligt. Och det man bedömer efter 10 kriterier. Och vilka är det? Kommer du ihåg dem utan det? Nej. Nej. Men, det första, men några elva. Ja, det första och det viktigaste det är ju att man dansar Fox. Så man inte dansar en annan dans. Mm. Mm. För man kan ju, jag menar, man kan ju göra... Man kan sätta tango eller något, men ja. då blir det neddömning. Ja. Mm. Så då gick man så att, för det första är det så att domarna, då vi säger om det är 8 domare, så är det 4 som bedömer tjejerna och 4 som bedömer killarna. Och det hade jag inte fattat heller. Men det tyckte jag var jättebra. Så när jag sen var med och sidodömde... Och det är ju för att det är Jack and Jill. Ja. Mm. Men då är ju frågan varför det är det. Men det kanske vi kan ta sen. Ja. Det tar vi sen. Det har vi diskuterat med de andra också. Ja, så nu fortsätter vi. Jag tror de har inspirerats av West Coast. Mm. Mm. För det här utbildningen som Odd och Eva har gått i Amerika då... Den är ju då, de har tagit väldigt mycket av West Coasten med sig till den här Foxen. Mm. För de har ju bildat en egen, ett eget förbund, ett Foxförbund. Och där har de ju plockat in det här med just West Coasten. Mm. Och det som var, alltså jag kände ju att de behövde Danssportförbundets grejer en hel del när det gällde bedömning och hur man skulle titta på det här. Alltså... Hur de räknade siffrorna och räknade fram resultatet. Så hade de behövt Danssportförbundets verksamhet. Ja, ni vet det här med... Vad heter det? Vote for Dance. Vote for Dance, ja. De hade ju behövt det. Mm. För det. Och sen så... Det var det som jag tyckte var bra. Det var ju att man efter de här... Att man, när man hade tittat på de här då... För det kunde, jag tror att det var 20 par på golvet. Då körde de låtar tills vi domare var klara. Mm. Och det var ju bra. Mm. Men då var det ju så att om de inte följde den första, att de inte dansade Fox, då tog man ju bort dem. Då fanns inte de med mer. Då var det ju bara 19 par kvar, om man säger så. Och sen när de inte följde nästa kriterie, ja, då följde bort några till och så här. Så hade man plötsligt bara några kvar som då blev finalen. Men hur kan man avgöra om tjejen dansar Fox? För hon dansar ju som hon blir förd, tänker jag. Ja, fast om killen för och hon utnyttjar det. Mm. Till att bli, exempel West Coast. Då blir det ju West Coast. Ja. Men om du istället som, alltså du kan ju bli förd på ett sätt. Men du dansar ändå rätt så nära, rätt så tajt. Menar ni då? Ja. Inte grundsteg eller så? Nej. Okay. Ja. Men det är ju lite svårt. Ja, det måste det väl vara. Lite ledtrådar där, vi måste ju titta. Den går att sätta fast den här. Klä fast den någonstans. Ja. Nej, men fick ju lite ledtrådar om flickorna, tjejen har egen balans eller följaren har egen balans till exempel. Men visst är det svårare. Det är så. Ja. Och sen i finalen då är det ju paret. Då dansade jag bedömer. Men jag tyckte det var, jag fick tjejerna och jag tyckte att jag utifrån de kriterierna som vi har lärt oss tyckte jag det ändå var lätt att se skillnad. Mm-hmm. Alltså vissa tjejer. Sen kunde killen vara så att han gjorde så med tjejen att hon inte kom i fas. Ja. Eller, förstår ni? Och då, dömde, då var det ju så att det paret ville jag ju inte ha. Som om jag hade fått döma killarna då. Medan tjejen, om jag såg att hon ändå försökte, hon tog för sig, hon gjorde så att det ändå blev en bra dans. Det är klart att hon premierades av mig då. Mm. Som domare.
Och sen, alltså, kom inte ihåg alla kriterier. Skulle jag ju tagit med mig, men det kommer jag inte ihåg alla kriterierna nu. Men det var väldigt bra och väldigt tydligt vad man skulle titta på. Mm. Har ni provat att döma er någonting? Jag har dömt på den här. Gunnar, han vill alltid tävla. Jaha, okej. Okay. Just då i alla fall. Eller också vill han dansa. Jo, det vill han. Han kommer dansa, ja. Men han ville tävla. Men det gör, jag är inte så, för jag tycker att det... Nej, jag gillar ju att dansa jättemycket. Och jag tycker Fox är fantastiskt. Men nej, tävlar Fox. Jag måste komma med mina kriterier först färdigt. Så jag har dem inom mig och jag vet. Då ska jag också tävla. För då ska jag kunna sätta ner min fot där den ska vara och sådär. Och fixa till det så det blir bra. När kommer det, tror ni då? Så man kan tävla ordentligt i Fox? Ja, de har ju det på Öland har de ju det. Mm. Ja. Sen har de det på Foxveckan. Mm. Och då hade de två olika slags tävling. En dag, en av tävlingen som var, den var på känsla. Då skulle man bedöma varann. Så paret fick en liten sån här folder då. Och så fick tjejen skriva vad hon tyckte om sin partner. Och killen fick skriva vad han tyckte om sin partner. Och sen så satte de ihop det. Hur de nu fick ihop det vet jag inte. Men de fick ihop det. Och så då fick de ju finalister. Och då var ju Gunnar en av semifinalisterna. Det var en final i och för sig. Ja, det var en stor final. Men, ja. Men det gick bra där. Mm. Och sen så och då var det på ett annat sätt. Och sen när vi kom till den här vanliga tävlingen med det, då var det ju så att det kom ju 7 par till final. Och sen så, och då parade de ihop dem på nytt, men då bedömdes hela paret. Mm. Och jag... Vi var ju rätt många nyexaminerade domare. Jag ville gå bredvid en gång. För jag är lite, ja sådär, jag är lite perfektionist. Så jag tyckte att jag ville gå och sidodöma först innan jag gjorde. Så det var jag och så han som har Fox-kurserna i Mölndals dansskola. Vi var sidodomare. De andra de ville vara riktiga domare. Ja, men då var det ett par som dansade West Coast hela tiden. Jaha. Och duktig var hon, för Gunnar berättade hur duktig hon hade varit när han hade dansat med henne på den här tävlingen innan då. Och hon var jätteduktig. Och hon var West Coast-lärare. Och så fick hon sin elev som danspartner på den här Fox-tävlingen. Mm. Och då blev det West Coast. Ja. Så hon gjorde ju lite sådana här spagatliknande grejer. Och hon hade, men det var ju West Coast. Så hon dömde jag bort direkt. Ja. Och synd, eller på säga. Men hon var duktig. Alltså, det handlar ju inte om det. Det handlar om att man ska måste vara rätt alls. Ja. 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 Jag tycker att det är synd att det liksom hör ihop på något sätt med West Coasten. För det är ju inte så det är liksom på riktigt, om man får säga så. Nej, men socialt så borde det ju hänga ihop med buggen, tycker jag. Ja. Då borde det kunna göra det även tävlingsmässigt. Ja. För det är ju samma människor som dansar bugg som dansar Fox. Ja. Det är ju oftast inte West Coast-människorna som dansar Fox. Nej, men det är ju tänkt så här att Danssportförbundet har ju funderat, eller de har påbörjat ett projekt som heter Fox. För att man ska kunna ta med Foxen i Danssportförbundet. För då skulle man ju kunna göra det du, som du säger. Och då var det så här att då tog man fram en kommitté som skulle jobba med det här. Men då skulle de ha en arbetsgrupp som var, den blev rätt stor den här arbetsgruppen som de gjorde. Och då blev det inte riktigt rätt. Mm. Och sen så var det nog... Så att det var då, ska jag säga så här, man borde ha instruerat lite mer från början hur det skulle vara. Mm. Så därför har de då, de här som håller på då i arbetsgruppen, de har ju fortsatt då med det här som Odd och Eva har i den förbundet då. Så vi får se hur det blir, men kanske framöver. Det kan bli någonting bra, för jag hoppas verkligen att Foxen kommer in. Och bli ett VO precis som de andra. Mm. Det hoppas vi. Och att man då får tävla som par. Ja, så att man kan träna som par också. Och att det inte bara blir tävlingar i samband med event. För det hade de också som ett villkor. Och det tror jag blir en väldigt lång dag. Och kanske lite annan bedömning önskar vi också. För det var inte jättepublikfriande. Det blev, jag kan tänka mig att det är bra utifrån rättvisesynpunkt och så här, att man ska vänta till domarna är klara. Men det blir ganska tråkigt att titta på när det blir allt för många danser man ska se med samma folk som dansar. Och det inte blir någon direkt utveckling, det är olika låtar. Så här. Jag tyckte det var lite långsamt när det var på Öland. Ja, ni var ju på Öland. Just det. Och då tyckte det blev lite segt. Det blev 3 låtar per... per par var det, tror jag, va? Per hit. Ja, per hit. Man dansade med en partner i
tre låtar, alltså typ 4,5 minut med paus, plus paus. Och sen så bytte man, och så det var väldigt, väldigt många uttagningar. Det är skillnad på buggen när du kör, även om du kör en Jack and Jill där, så är det en låt, sen byter du. Ja, precis, precis. Men det är svårt att bedöma. Absolut, det säger jag inget om. Det är, alltså det är ju därför att det är Jack and Jill som är så svårbedömt. Mm. Ja. För i och med att man kan bedöma dem för... för sig. Ja, just det. Ja. Men det gör man inte i buggen, va? Nej, nej. I buggen är det inte. Där men i Jack and Jill gör man det. Gör man det? Ja. Okej, okay, jag har aldrig tävlat. Ja, det trodde inte jag. Jag trodde att man bedömde det paret som det blev när man gjorde Jack and Jill i buggen. Gör man inte. Kan man sluta fundera här? Ja, jag tror att det är som du säger. Ja, att man bedömer paret. Men det är ju så här. Man åker med, man killar eller tjejen åker med. Ja, så tror jag också. Man går vidare hela paret eller ingen. Och så slänger man, jag ger mig. Du kan bättre än mig. Nej, men alltså det skulle man kunna göra faktiskt, ja. Mm. Absolut. Men jag tänker så här att det vore bra om man kom på lite idéer som man lämnade in till förbundet med förslag på sådana här saker. Kan vi göra det? Ja, hur gör man det då? Lång lista. Nej, men alltså, ibland tänker jag så här, har man bra idéer så ska man ju ta det. Och... vem avgör om de är bra? Det måste ju diskuteras. Ja. Idéer? Men man med idéer så kan man ju faktiskt diskutera dem. Alltså de tar upp dem och diskuterar dem. Ja. Och jag vet ju att man har en positiv tanke att folk ska komma in. Och det är ju inte säkert att det behöver vara på det här sättet som man har funderat i den här gruppen som har West Coasten bakom sig. Nej. På Donnum har de ju haft för länge sedan i alla fall klubbtävlingar. Ja. Och då har de ju haft Fox också på klubbtävlingen. Ja. Precis på samma sätt som de har buggtävlingen. Ja, just det. Och det var ju superkul. Dansklubben Donnum Färöm Göteborg för att tygna det. Jo. Men anledningen till att du tyckte att det var superkul. Att det är den enda gången det går bra. Det är då vi har vunnit 2 år i rad. Ja, det var roligt. Sen kom pandemin. Så, så om Donnum kommer igång med sina klubbtävlingar igen och kör det så får vi gå med i Donnum igen. Vad roligt. Ja. Jo, men alltså, och då körde de paret. Ja. Ja. Ja, absolut. Men jag tänker sånt där är sånt som man borde ta upp och diskutera. Ja, för då behövs det inte snabbare också. Och så behövs det inte så otroligt mycket domare. Nej. För det kostar ju en del om man nu ska arrangera en tävling eller ett event. För jag tror att de var 10 domare på Öland. Mm. Mm. Och så var det 9 i finalen, för det var en som fick... Det är så här att de har en huvuddomare. Mm. Ja, det också. Ja, de har en huvuddomare. Och den är då i så fall att det är någonting som fallerar. Mm. Då går huvuddomaren in och tar beslutet. Mm. Mm. Så det är många domare. Ja. Och lång tid. Men det är väldigt kul att det är igång. Ja, men Jack and Jill-tv är ju roliga för i sociala sammanhang. Och det är klubbfest och sånt här. Absolut. Men då bedöms hela paret. Ja. Ja, men då är det inte så allvarligt om man säger så. Nej. Sant. Klubbtävlingen var jätteallvarlig för det var ju då det gick bra. Mm. Ja. Först gången gjorde jag bort mig. Härligt. Nej, det är okej. Men vi kan återgå lite grann till tävlingsledare eller som så tävlingskontrollant, vilket är det nu? Ja, det beror på. Det är ju en tjänst. Men oftast det är ju så att en tävlingsledare inom Bugger och Oxiden är ju på varje tävling som är nationell, det behöver ju inte vara på närtävling då, men nationella tävlingar och GP-tävlingar ska det vara en tävlingsledare. Och är det GP-tävling och är det SM, då ska det dessutom finnas en tävlingskontrollant. Mm-hmm, det är också olika saker liksom. Som då är lite överkoko och som skriver rapporter och sånt. Mm-hmm. Och sen, så är det. Det är så att de här begreppen går in lite vartannat. Och det kommer ju för sig för att inom förbundet så slogs ju då tidans. Eller SLT som man säger nu, standard latin, slogs ju samma bugg i mitten på 90-talet. Mm. Och där, då kommer begreppen och så blir det liksom en kompromiss kan man säga då. Och det är därför det kan se lite latch ut i det här, men det har fungerat i stort sett. Mm. Så tävlingsledare är ju den, man tänkte sig då att tävlingsledare skulle vara en från föreningen som hade utbildat sig och liksom ledde till, för det är det som är det stora jobbet. Tävlingskontrollanten är ju mest kommer på den dagen och är liksom, en sorts överdomare då.
kan man säga, utan bedömning för allt annat som hände. Se till att de sköter det. Men det visade sig då när man tog ut det där, då blev det ju vissa tävlingsledare var ju mer populära än andra, så några fick ju inga uppdrag och så där försvann väl efter något år redan. Så sa man, nej men förbundet utser de här tävlingsledarna. Och sen måste de ju vara utbildade då. Efter ja, just det. De här nivåerna som finns. Är det olika tävlingsledare och tävlingskontrollant? Är det olika? Ja, det är samma personer. Ja, men det är samma utbildning också. Ja, man måste ha med en tävlingsledare så kan man vara nivå 1, steg 1, 2 eller 3. Och tävlingskontrollanten måste ju vara minst steg 2. Ja, okej. Okay. Och på SM är det steg 3 då. Mm. Är ni involverade i Svenska Danssportförbundet också? Ja. Ja, det är vi. I vad? För vi har förstått att det är stora. Jag har varit tävlingsledare 93, 94 någonting. Så jag har nästan varit i 30 år tävlingsledare då. Ja. Men sen är jag utbildad också för organisatoriska utbildningar som man säger. Så jag kommer hålla en kurs nu i Mölndal i början på nästa år. Det är ju stadgar och tävlingsreglementen och den delen. Och hur man arrangerar tävlingar. Så det är en uppgift. Men de blir inte tävlingsledare då? Nej, utan det är bara för att kunna. Ja. För att veta vad man är in på. Ja, exakt. Och för föreningsmänniskor också då. Ja. Som ska veta vad Danssportförbundet är och just organisera tävlingar. Sen är jag ansvarig i stödområde juridik. Jag har varit med i sen 2010. Och vad gör de? Juridiska frågor, när det kommer till stadgar, vi är ju en rådgivande funktion kan man säga i förbundet. Så att om det är juridiska spörsmål och man undrar lite annor, då kan man komma till oss. Både från föreningar och... Men är det typ sånt där om diskriminering eller metoo eller så? Ja, det kan det vara också. Där har vi då, men där har startat vi nu sedan, det är väl 5-6 år sedan, etisk kommitté heter det, ja. Etiska kommittén, det är vi samma personer då. Mm. Men mycket av det här kan ju gå faktiskt på den juridiska sidan också. Det hänger ihop. Mm. Men vad kan det vara? Så det dök upp. Vi hade ju en fråga till exempel nu. Det här med när det kom krav på vaccination ställdes upp. Och det var ju det som ifrågasatte det då. Det hamnade ju hos oss då. Mm. Men där kunde vi stödja oss på RFs beslut. Så det var ju inga konstigheter egentligen. Nej, just det. Att tillåta det då. Mm. Nej, sen så är det ju någon som, om man vägrar någon medlemskap eller någon klubb slänger ut någon och så de kan ju de överklaga det först internt och sen kan du hamna hos oss då, eller det. Nej, så är det. om de överklagar, då finns det ju en disciplinnämnd i förbundet, men överklagar man de besluten då går det till förbundsstyrelsen, men då är vi som rådgivare jobbar åt förbundsstyrelsen. Men händer det att det blir liksom konflikter kring sånt, för jag tänker det är ju ändå frivilliga klubbar liksom. Det är bara att byta till en annan klubb. Det är inte många fall som det kommer in. Det är inte ens en om året. Utan det går några år mellan varven kan man säga. Mm. Ja, så det är den typen. Men vi har ju mycket... När stadgarna ändras, då är vi inblandade och skriver det. Mm. Och sen har vi nu... Sen RF tryckte på för några år sedan. Riksidrottsförbundet. Just det, Riksidrottsförbundet har satt krav att vi ska kontrollera föreningar. Vi tar stickprov på föreningar. Så de får skicka in årsberättelsen och allt som har med årsmötet att göra då. Jaha. Så de har vi kontrollerar 11 föreningar per år, men det är minimum brukar det bli det. Så det jobbet anstår nu för året som ligger lite sent. Så de håller på att skicka in nu 11. De är 11 lyckliga, eller möjligtvis olyckliga. Eller smått frustrerade. Ja. Och sen sitter du tekniska. Ja, jag sitter i BRR tekniska. BRR. Också. Mm. Men och vad innebär det då? Ja, där kommer ju alla sådana här dispensregler och nedflyttningar. De vill flytta ner och sånt hamnar igenom där. Mm. Säger man nej till det någon gång? Ja, det följer ju, det gör man väl, men man har varit ganska liberal. Det finns ju liksom rutiner. Men jag är inte med så mycket där, det får man säga. Dels har jag ett möte på måndagen när vi håller vår kurs. Så hela den, då är jag inte med då. Men framförallt kommer jag in när det blir dags för justering av reglementet. Så vi kontrollerar ju då, kan man säga, reglementen. Det passerar genom oss från det att det har varit hos de olika. Om det är bugg eller om det är latin eller hiphop och de här som skriver, så passerar det genom oss då, innan det ska tas beslut på det. Så det blir likformigt och rätt text och sådär. Mm.
Du kanske har koll på hur det går med de där testtävlingarna som de har jobbat bra. Ja. Någon tyckte väl att det skulle vara någon grund, men det har vi sagt nej till. Att det ska inte vara de här tre tävlingarna för SM räknas inte in där. Vill jag minnas att jag läst någonstans. Okej. Okay. Tänkte väl mest på test. Eftersom det hette testtävling. Ja. Då vill man ju efter testtävlingen, hur var resultatet då? Ja, nej, men nu blandar du upp saker. Nu tänkte jag på digitala tävlingar. Jaha, okej. Okay. Ja. Digitala tävlingar. Ja. Jo, men det vet jag. Det jobbas på. Vi hade faktiskt en träff med den kommittén i förra veckan. Som lade fram hur man har ju kommit en bit till. Mm. Nu har det en till i Karlstad, tror jag. Som var. Mm. Så man har ju en plan här nu. Då skulle det i så fall vara andra halvåret. Men vi får se då om man hinner. Så jag sitter beredd att ta emot reglementet och börja titta på det då. Mm. För så småningom så ska det väl bli antingen eller, antar jag. För man får köra testtävlingar. Utan... Det ska bli riktig tävling, ja. Ja, alltså, ett av dem får ju vara det som gäller. Liksom. Precis. Antar jag. Mm. Och vad gör jag i förbundet då? Ja, precis. Jag sitter i valberedning. Är han färdig med alla sina uppdrag? Ja, nu är han klar. Ja, okej. Okay. För en stund ser det ut som. Han går igenom den. Men jag sitter i förbundets valberedning. Ja. Och det har jag gjort sedan 2004. Har de en valberedning för allt? Alltså när valberedningen jobbar så är det så att vi nominerar till förbundsstyrelsen och disciplinnämnd. Mm-hmm. Och revisorer. Och det som då har vi auktoriserade revisorer. Men det som RF nu påtalar är att de vill att vi ska ha lekmannarevisorer också. Så det här är väl en sak som kommer här framöver också. Anledningen är? Därför att revisorerna, de här auktoriserade, de kollar ju bara siffrorna och pengarna. Och att de så, men en lekmannarevisor, den kollar ju liksom hur verksamheten är. Funkar det bra mellan folket? Är det så här? Det som vi i valberedningen också tittar när vi nominerar folk. Mm. Så det är så att i valberedningen sitter vi 5 stycken. Och jag är den sammankallande eller ordförande, vad man vill kalla det. Och sen är det så här att vi har möte från den dagen vi blir valda. Tills sista dagen innan precis innan årsmötet eller förbundsmötet som det heter i förbundet då. Så har vi möten. Och då vi går igenom allting. Vi lyssnar på alla mötena på förbundsstyrelsen. Och vi lyssnar inte på ärendena, för de har vi inte att göra med. Utan det vi lyssnar på, det är hur funkar det? Jobbar de? Har den här personen som jobbar, sitter där i, som vald i förbundsstyrelsen och har fått ett uppdrag, har den fullföljt det? Är det någon som bara sitter där och hurrar och säger glada saker? Eller är det någon som jobbar och så här? Och det kontrollerar vi. Och det är väldigt viktigt när vi nominerar någon och vi pratar med dem. För då gör jag ett sånt här säljsamtal, kan man säga. Pratar med dem och talar om vad jag förväntar mig av dem och så här. Och då säger jag att om man jobbar i förbundsstyrelsen, då jobbar man inte för en grej som jag kanske har med mig. Jag kanske gillar att bara bugg. Men jag jobbar inte bara för bugg, utan jag jobbar för hela vårt förbund. Så då måste man sätta sig in i vad innebär line dance, vad innebär West Coast, vad innebär det här och det här och det här. Så att jag kan göra ett bra arbete när jag ska ta beslut i det. Så det jobbar jag med i förbundet. Och sen har även förbundet då, alltså förbundsstyrelsen då, gett valberedning uppdrag att även leta folk till de olika verksamhetsområdena. Och andra arbetsgrupper då. Så då har valberedningen ett utökat ansvar där. Och disciplinnämnden är det så att i disciplinnämnden får det bara sitta folk som inte har koppling med dansen. De ska ju, och då menar jag så här att de får inte vara aktiva dansare till exempel. De får inte tävla, menar du? Med ja, det? Eller ja. Ja. Aha, okay. Eller inte dansa överhuvudtaget? Jo, det får de. Ja. Hur mycket de vill. Men de ska inte ha koppling med någon förening. Så i disciplinnämnden har vi fantastiska människor som har varit med i förbundet under många år tidigare. Och som nu är inte aktiva. Men de sitter här med sin fantastiska kunskap då. Så att de kan ta rätt beslut i disciplinärenden då. Sen har vi en jurist som är ordförande då i disciplinärenden. Men om man är så engagerad i Dansportförbundet, så får man någon typ av lön för detta också, eller?
Nej, de skakar på huvudet. Men tävlingsledare får ju... Ja, ett arvode. Det är ett arvode, ja. Och utbildare har också ett arvode. Det kan man säga. Men de här kommittéerna man sitter med i, nej, där är det inget sånt. Men alla möten som är fysiska... Reseersättningar och sånt, det får man ju. Ja, det får man. Ja, man får resa. Det kostar den inte något, nej, om man säger. Nej. Förutom tid då? Ja, men det... Men det kostar, alltså resor och sånt, det ingår. Och hotellrum om man måste bo på hotell och sånt. Så ingår det i det uppdrag man har. Alltid något. I förbundet är det så här att det finns inga arvoden. Så, ja, det är de här som han berättade om. Mm. Men det är endast våran ordförande i förbundet som har ett arvode. Annars finns det inget. Nej. Mm-hmm. Alla andra gör ideellt arbete. Vad är det som gör att ni brinner för det här på det sättet? Jag är fascinerad. Jag är i och för sig föreningsmänniska också. Nu har jag inte tid med förening eftersom det är podden. Det tar väldigt, väldigt mycket tid. Men innan så har jag varit med i massa föreningar. Så att, till viss del kan jag tycka att det här är jättefrestande. Och Maria sitter där och säger bara, glöm det. Men jag vill höra era visioner. Vad är det som gör att det är så... kul. Nej, för det måste ju vara för att det är kul också. Ja, absolut. Annars hade jag inte gjort det. Nej. Ja, men jag tror på dans. Jag tycker det är väldigt roligt. Det har betytt mycket för mig. Utveckling av personlighet och att det är roligt så att säga. Och sen har jag väl en liten att jag vill hjälpa till på något sätt. Som man hamnat in i det här. Men det roligaste av allt är ju att dansa själv. Det är ju faktiskt så. Mm. För jag tycker det är roligt med kunskap. Alltså det är aldrig tungt. Nu sitter jag med också en sån här valberedningsgrupp, så här, ett nätverk på RF när det gäller förbundsvalberedningar. Så att vi träffas då, nu har vi träffats bara två gånger för de börjar med det här innan i höstas då. Så. Men alltså, nej, maj börjar de, förlåt. Men... alltså man får så mycket kunskap, man får så mycket till sig och man är ajour med det som händer. Och jag tycker om att kunskap är aldrig tungt, utan det är något. Och sen är det ju så att de här människorna som är med, de brinner ju lika mycket som jag för det de gör. Och då ger det ju också en sån här, ja, man tillsammans blir det en glädje som ger jättemycket energi. Och den energin behöver vi för... alltid tycker jag. Och det ger det. Men det måste ju vara, man måste ju ha ett enormt nätverk för att vara med i en, just i en sån roll, tänker jag. För då vill du till och inte bara känna dem i den egna klubben. Nej, nej. Nej. Men jag har ett nätverk. Jag är både pratsam och inte svårt för att tala med folk. Jag kan kallprata med vem som helst. Det är en av mina fördelar. Och sen är det så här, vi har ju varit med så himla länge. Så man har ju träffat folk. Och då är det så här att när jag letar folk till våra verksamheter då är det ju så att då går jag utanför och tänker så här, ja, men han vet jag ju att han är ju rätt så aktiv på det här. Jag ringer honom och så frågar jag, känner du någon som skulle kunna tänka sig vara ideell på det sättet? Ja, men så jag kollar och sen ringer jag upp igen efter något tag och så säger han, jo, men jag har kollat och den och den och den. Och sen gör jag ju så att då tar jag kontakt med dem och sen kollar jag vad det är. Och de måste ju uppfylla det kriterier som vi har bestämt då i valberedningen att vi vill ha. Och sen, ja, och så jobbar man med det och så nästa lyssnar på den. Och så som man gör, kan man säga, lite intervjuer då och då med de här människorna. Så man får fram de där människorna som man behöver. Sen är jag ju också med i valberedningen i sydöstra. Eftersom jag är medlem i Jönköpings sportklubb så är jag valberedare i sydöstra. Nu är distriktet. Ja. Men jag är inte sammankallande där. Så det är jag rätt glad för. Och sen så, men däremot i Västergötlands transportförbund, där är jag valberedare och sammankallande. Mm. Men jag har ett nätverk. Jag känner folk från norr till söder. Jag är född upp i Lappland. Eller så. Jag är född faktiskt och bott större delen av min uppväxt i Jokkmokk. Och då är det så att då känner jag folk där. Och då har jag liksom lite hållpunkter där. Sen kan jag hela vägen ner så här. Och sen har jag klasskamrater som bor där och där och där. Och då har man ju plötsligt folk. Och sen är jag ju inte dum än jag kan åka och prata med någon klubb och säga så här. Du, jag letar efter. Ja, men då alltså. Men man måste ju våga prata. Mm. Och sen måste man veta. Och valberedningen i förbundet är bra på att veta vilken kriteriemängd som, av människor som man vill ha. Den här platsen fattas nu. Vad skulle vi vilja ha där?
Mm. Och så intervjuar man ju hela tiden också styrelsen. Hur tycker de det? Hur fungerar det? Vad tycker ni att fattas? Vilken kompetens behövs? Och så här. Så man har ju hela tiden en dialog med de här människorna. Så man får de där som verkligen kan jobba i uppdraget. Mm. Och ni är båda engagerade i Borås Stadsförening också? Ja. Nej, jag har inte, du har inga uppdrag? Jag har varit valberedare där. Du har varit? Ja, okay. Men jag tackade nej och sa ifrån det här året. Får se hur de klaras utan mig nu. Jag tänkte så här, hur ska du klara det utan ett uppdrag till då? Ja, men det klarar jag. Jag skulle inte ha varit kvar i sydöstra, men det var ingen som ville ta det. Så tänkte jag så här, ett år till kan jag ställa. Sen har ni väl andra kurser i Borås också som ni inte har pratat om ännu, tror jag. Eller i alla fall annan aktivitet i Borås. Du tänker motionsbubblan. Ja, ja. Ja, vi har ju startat upp en grupp här och då har vi ju ett par då som inte har varit ledare förut som tar det här egentligen. Jaha. Vi har varit med nu första terminen och supportar och så kommer det vara lite bekapter om Kristina och Peter. Ja. Så det är väldigt roligt och Kristina är ju en eldsjäl. Väldigt duktig eldsjäl som fantastisk, ja. Är ute på, skriver evenemang på alla sådana här hemsidor och i Facebook. Ja, hon är så duktig. Och då är det motionsdag. Ja. Ja, då är det daglediga. Mm. Det är motionsbund för daglediga med kursinslag. Ja, kursinslag också. Mm. Och i både Bugg och Fox eller bara? Bara Bugg. Bara Bugg. Mm. Vi har en sån här kurs i Jönköping. Mm. Som jag håller i. Och Jönköpings sportastund. Ja, Jönköpings sportastund. Sen har du haft den? Jag har haft den, måste ta 7 år tror jag. Ja, minus pandemin. Mm. Ja. Alla de här kurserna som ni håller, så får ni betalt för det eller är det också ideellt? Det är också ideellt. Okay. Resorna är... Vi får resorna, men... Alltså, vi har känt... Det är ett rikt liv. Ja. Men alltså, när vi gör en kurs utanför vår förening... Alltså, nu är ju vi engagerade i Borås Stadsförening, så vi tar ju betalt när vi gör kursen i Buggy. Ja, för att vi är ju inte engagerade i den klubben, utan vi är där. Då tar vi betalt. Och det är så, om vi är någon annanstans, Västervik eller vad vi nu har varit, så tar vi betalt så. Men Borås Stadsförening, vi känner ju så här att... De måste ju överleva och vi har en jättedyr hyra där. Mm. Så vi skulle behöva en ny lokal, en mindre hyra. Men då är det så att då måste vi alla bidra för att det ska funka. Så därför har vi inte tagit ersättning där då. Mm. Men väldigt bra lokal. Mm. Ja, den är bra. Så men vi behöver fler kursdeltagare istället? Ja, kostar för mycket. Ja. Men visst är den jättebra, jag håller med. Men i Jönköping däremot, där har jag... Då var det bara jag som gjorde den från början. För jag kan dansa förare. Mm. Jag är bra på att föra i bugg. Ordentligt bra. Och då är det så här, då hade jag den här motionsdansen. Så började jag. Och då började vi i liten skala. Det var inte så många som kom. Men de är kvar fortfarande. Så vi har väldigt roligt. Och då är det likadant så. Vi kallade det inte daglediga. Utan vi kallade det... Ja, spelar ingen roll. Men då vi gick över i dagliga, för det finns ju folk som jobbar natt som faktiskt också vill dansa och tycker det passar jättebra att dansa så. Så att därför så har vi kallat det daglediga. Och sen har vi då kursinslag. Och innan hade jag då en riktig kurs. Så jag hade alltid kurs före pausen och efter pausen. Så dricker vi kaffe ihop och pratar ihop oss och har trevligt. För den sociala varianten är väldigt, väldigt viktig. Mm. Och vi ser ju de här, de tycker ju själv det är så roligt. Och det man rör på sig och man har skojigt. Och, ja. Så det här ger mycket. Och nu är det ju så att RF funderar väl på om man skulle... Ni vet att det finns ju bidrag för de som är under 25. Mm. I klubben då. Nu funderar de över 65 ska man också få bidrag. Mm. Och det finns... Jönköping har ju då deras RF-SISU. Det är den här utbildningsgrejen då. De har ju pengar som man kan söka för just verksamheter för de som är över 65. Aha. Det är jättebra. Ja. Just för allt så här benskörhet. Och, ja, motverkar allt. Ja, men precis. Ja. Och sen har vi gått på hjärt-lungräddning med den här hjärtstartan också. Mm. Så nu är vi rustade. Mm. Vad bra. Dansar ni socialt någonting nu? Hinner ni det? Mm. I söndags var vi i Nässjö, dansade i Blende. Jaha. I lördags var vi i Falköping och dansade till Donnes. Okej. I morgon åker vi ner till Jönköping och dansar till Kalinas.
Aha. Och sen på lördag har vi tänkt Kalinas i Möllan, om det nu. Men så tätt brukar jag inte vara. Men ni är pensionärer nu då? Ja. Ja. Men alltså det är kul. Så ni har tid, möjlighet att gå upp så tidigt på dagen efter. Ja, men det är inte det, för det tycker vi är rätt skönt. Vi brukar inte sova så länge. Men det som är, det är ju det här att det är ju så kul. Ja. Och så blir man, och det, på så sätt får man ju det här nätverket som jag behöver. Mm. Det är väl, vi var ute och dansade. Och vi har, till exempel är vi uppe i Norrland i våran sommarstuga då. Då åker vi till Piteå och går på Fox där på onsdagar. Mm. Och då träffar man nytt folk. Mm. Vi var och dansade Fox i Storforsen i somras. Mm. De har en scen där. Så då var vi och dansade på den scenen Fox. Ja. Det var så jättevarmt, men vi dansade där. Mm. Sen var vi i Boden och dansade på Björknäsparken. Alltså, det går, och då träffar man folk. Och så var ni i Malung? Ja, ja. Vi var inte i Malung vecka 24 och som var Öland. Vecka 29. Nej, det var inte på Öland. Nej, då var vi uppe i Norrland och dansade på annat sätt. Men dansar ni mycket med varann eller dansar ni mest med andra? När ni är ute? Gunnar gillar att dansa med andra. Mm. Och du då? Jo, men jag tycker, alltså det är ju skoj. Alltså jag, det som jag ibland, alltså vi dansar ju alltid när vi kommer. Ja. Alltså, vi är ju några dansar med varann så. Och sen efter pausen får jag också dansa lite grann med Gunnar. Så. Men sen är det alltså, och sista dansen? Ja, men då är han så trött så då blir det bara promenad, promenad, promenad. Och så blir det lite större promenad. Det här håller jag inte med om. Det går. Du har sett in slutklämmen där. Ja, just det. Han vilar upp för några låtar innan. Men alltså jag tänker så här att jag tycker det är jätteroligt att dansa. Och så. Men Gunnar tycker det är roligt att dansa med andra. Och det är ju så att vi har varit någonstans där de kommer fram till mig och frågar så här, får vi dansa med han? Det gör de till mig ofta. Ja, ja. Och då tänker jag så här, och det är väl gulligt av dem att de gör så. Men det är ju kul alltså. Sen, men det roliga är med dans att varje dans blir ju unik. Alltså för ett par så kommer nya och det är liksom... Och det är olika stilar och allting. Så det är ju... Nej, men man vill ju ha sprida så. Men det är lite utmaning också. Ja, ja, precis. Jag kan ju hennes tår. Du har trampat på dem till dig. Hon kan mina tår. Nej, men är det inte lite grann så... För jag menar, vi killar, eller vi förare ska jag säga. Ja. Det blir ju... Man kan bli lite trött på sig själv. Ja, det blir man. Lite enformigt. Du gör de här x antal turerna. Oavsett om det gäller bugg eller om det gäller fox. Men får du då någon som helt plötsligt gör någonting annat? Om jag för Maria på ett visst sätt så gör hon 99 av 100 så gör hon alltid så. Så förväntar jag mig det. Ja. Och gör då den här tjejen oftast som jag dansar med något helt annat. Ja. Då får jag ju tänka till. Vad gör jag fel? Eller vad gör Maria fel i vanliga fall? Eller varför förstör vi för varandra? Eller... Jaha, hon har gått den skolan. Då lär hon sig det på det sättet. Precis. Ja. Så att, ja, det är en liten utmaning emellanåt. Vi dansade ju Fox nu i helgen. Och då var ni då? Vi var på Källes ettårskalas. Ja, just det, var så. I Skåne. I Skåne, ja. Och då var det en dam som bjöd upp där. Och jag försökte ju variera med trippelsteg och gå trippelsteg. Och sen så försökte jag anpassa mig efter musiken lite grann. Men det löste inte hon riktigt. Så då var det bara att vandra vidare på regelbundna dubbelsteg heter det, förlåt. Långsam, långsam, snabbt, snabbt. Ja, det är foxtrotsteg. Ja, vi har kört lite lindy och vi har kört lite boogie så det är lite snurrigt. Ja, men, det är bra. Det är lite svårt att räkna till tre. Ja, till tre. Ja. Tack för det. Ja. Nej, men då fick man ju tänka om och så fick man anpassa sig så att hon blir nöjd också. Att det blir liksom trevlig stund. Ja, och det tycker jag är viktigt. Ja. Ja. Men jag tänker så ofta så här när jag är ute och dansar att Gunnar han har ju, alltså det är ju det som är nackdelen. Att man har med sig en kille och sen så slänger sig alla tjejerna över honom så fort det. Och sen är det 1000 tjejer som står där och tittar på. Och det här tycker jag är inte så bra på att hugga nästa så här utan jag är liksom, nej jag tycker inte om det. Och jag tycker inte om att jag ska måste ut på golvet och hugga folk utan jag vill ha det lite mer. Och då är det så här, då står det ofta lite killar vid väggen så, som inte vågar. Och står där, då går jag och bjuder upp dem. Mm. För då tänker jag så här, och då säger jag så här, men jag kan inte så bra. Det går säkert bra, säger jag. Och de är glada. Ja. Och jag känner att du har gjort någonting.
Sen tycker jag ju om att prata. Så då hittar jag alltid någon att prata med. Så att jag... Men inte samtidigt som du dansar? Nej, inte det. Nej, nej. Absolut inte. Nej, ja. Men du vet att då, nej, och jag tänker så här, jag orkar inte se det här, alla tjejerna som slänger sig ut och hugger in i efter. Då ställer jag mig istället och pratar med någon. Och jag kan ha riktigt trevligt med det. Så att det är inte så att... Och sen tänker jag, Gunnar kommer tillbaka till mig säkert om en stund. Så då kan jag ju säga, nu vill jag dansa med dig istället. Så kommer jag ut på golvet och så kan jag hugga nästa. Men, ja. Men händer det att du kan bli lite sur i slutet på kvällen om du har av någon anledning haft en lite tråkig kväll? Nej. Och han har dansat massor. Nej. Och haft kul? Nej. Nej, jag skyller på mig själv. Jag säger så här, jag får det inte bättre än jag gör mig. Nej. Och då kan jag inte skylla på någon. För har jag inte ansträngt mig för att vara roligt, då är det mitt fel. Nej, nej. Jag kan, nej, jag känner inte så. Nej. Nej, det kan jag inte göra. Jag ska se till att jag skärper till mig själv nästa gång. Alltså, jag tänker så här. Alltså, nej men. Det är ju jag som skulle ha gjort någonting då. Ja. Ja, och jag har inte gjort det. Nej. Och jag vet att när vi är i Sägnernas ibland så... Sägnernas hus pratar du om, ja. I Sandhem. Eller Sägnernas hus. Ja, men det ligger i... Sandhem. Sandhem är det. Ja. Ja. Och då är det så att jag känner hon frun bakom disken. Eller hon, ja, husfrun kallar hon väl sig. Så då brukar jag gå ibland när jag känner så här, nej, åh, det här, nej. Då går jag dit och då har vi alltid haft en trevlig plats. Ja, men då har jag gjort något roligt, så kan jag gå tillbaka. Ja, men, alltså, men ibland är det så stort så jag har svårt att hitta henne. Ja. Som i Malung då, menar du? Ja, till exempel. Ja. Jag måste berätta. Och det, nej, men, kommer han, jo, men det var ju någon, för, nej, någon gång, det var en tjej, det var ganska länge sedan, men jag dansade med en tjej som var jätteduktig och man liksom blev alldeles wow. Och då hörde jag att orkestern sa att nu kommer sista dansen. Jag dansade med. Men sen såg man en isande blick där. Det bara, ja, det gillar det jag sista inte. Dansen? Bör man kolla klockan? Eller man stod så här och kollade klockan. Ja, aj, aj, aj. Det är ingen rolig hemresa. Nej, men det var skönt att höra i alla fall, tycker jag. Jo, men sista dansen får han alltså till att han vet när det är. Men hur säger du till tjejerna då? För de kanske inte har hört det heller. Säger du bara, ja, men tack och hej, jag ska till min fru. Nej, men då säger jag att jag ska dansa med... Nu måste jag lugna senast... mig, för nu vill min fru att jag dansar med mig. Nej, men jag... Ja, men, så, nu, ja, men det förstår du. Ja, men det brukar de göra. Ja, det är inga problem. Ja. Ja. Nej, okay. Men det som du säger, det gäller att man fattar det också. För det är inte alltid snacket hörs lika bra som musiken längre bak. Nej. Men någon gång så har vi hamnat i det där läget. Då har vi nog dansat bägge två, tror jag. Ja. Vi tittat på varandra och så har jag försökt förstå. Menar han att det är okej att fortsätta eller menar han att jag ska sluta? Han menar nog att vi kan fortsätta dansa med dem vi dansar med. Det är svårt, tycker jag. Ja, ja. Jo, men någon sån har vi ibland. Då har det ju varit sådana som vi liksom är bekanta med båda två. Ja. Då kan det ju vara så att, ja. Ja, spelar ingen roll. Det följer vi kanske inte där då. Men det som är roligt, det måste berätta. I Malung är det ju så att det är ju 6 dansbanor. Mm. Mm. Och då är på ettan är de ju 65 plus. Och på tvåan är de 55 plus. Om man tittar på, om man ska göra en sån här summering av ungefär så. Och på trean där är de 25 plus och Gunnar. Och på fyran är det väldigt blandat. Ja, det är allt fler. Ja. Ja. Och sen på fyran är det ju blandat. Det är ju väldigt blandat. Ja. Jag tycker jättemycket om fyran faktiskt. Ja. Jag tycker det är typ. Och femman är ju gammeldans och så de här lite nyare orkestrarna. Och så på sexan är det också blandat. Mm. Men jag tycker det, för att när man frågar de mig så här, men vad har du, Gunnar? För det är ju så här, då kan jag ju gå runt och titta och prata och så här. Och då säger de så här, men vad har du, Gunnar? Har du inte med dig, Gunnar? Jo, det har jag. Var är Gunnar då? Han är på trean. Så du kan säga till mig så här, jaha. Du har Gunnar på trean. Ja, jag har Gunnar på trean. Men vet du vad jag är då? Ja, men... Jag vet inte. Nu säger du att du är på fyran också, så jag vet. Ja, det är... Men jag tänker så här. Det tråkiga är att det är så himla mycket singeltjejer. Mm. De kunde väl ta med sig någon. Så det kunde bli lite jämnare, tycker jag. Alltså, men då har du ju en fördel att du kan föra. Jo, det gör jag. Jag för. Så det är både Bugg och Fox. Ja, jag för både Bugg och Fox. Mm. Det är så här att är man danslärare... Då måste man kunna både och, anser jag. Följer du både också? Nej. Nej. Vi är många vi går ju på jättemycket kurser, för vi tycker det är jätteroligt. Mm. Och varje ny grej man får till sig är ju faktiskt en utveckling för en själv. Mm. Ja, man kanske inte använder det, men det är ändå så här, det, man gläds i huvudet och så. Ja, så var vi på en kurs och då var vi hos tjej som heter Patricia som hade, hon hade... Kizomba Fox. Ja. Mm.
Ja, och sen var det så här, då ville hon, hon sa så här att man, ögonen gör så mycket, när man ser en människa så ser man den. Och då har man en förväntning för att man ser människan. Men om man inte ser vem människa man är, då kan man inte ha den förväntan. Då kan dansen bli ännu bättre. Ja, jag köper det. Så, så då fick vi blunda allihop. Så, och då var det tjejerna i en ring och så killarna i en ring. Så, så blundade man och så fick man, fördes man ihop med en kille då. Och det var roligt att säga en kille som, jag vet vem det är för jag känner igen det på parfymen. Det tycker jag var så bra. Men i alla fall, då dansade vi. Men då gjorde hon så här, sa hon så här, nej nu halverar jag. Så då halverar hon ringen så att hälften av tjejerna gick upp och hälften av killarna gick ner. Och Gunnar han gillar inte, han är liksom homofob. Och då var det så här, då kom ju Gunnar och så kände jag att det var hår i armar så höll han ordentligt en bit ifrån. Nej, det är så traditionella. Men alltså det var väldigt spännande för att det är ju så här att det stämmer ju. Ja. När du ser så förväntar du dig. Men om du inte ser så har du ingen förväntan och då kan du bli hur bra dans som helst. Och det kände jag för den där killen som sa att han kände igen mig på att det var min parfym då. Han dansade helt annorlunda. Mm. Och det var lite fascinerande tyckte jag. Och ändå visste du ändå. Ja, helt annorlunda än vanligtvis. Ja, vanligtvis ja. Han, på något sätt ansträngde han sig mer så det blev väldigt, väldigt kul. Eller också var det inte den du trodde. Nej, eller han trodde. Han kom fram till mig sen. Han sin parfym. Det finns ju fler samma parfym. Han kom fram till mig sen och sa, jag kände igen dig på parfymen. Ah, ja, okay. Men alltså det var lite fascinerande tyckte jag att man, ja, det vart en annan dans. Men apropå att titta eller se. Ja. Tycker ni att tjejerna eller killarna, följarna ska blunda eller ingen av dem? Jag tycker ingen ska blunda. Jag tycker att det är lite vanskligt. Jag blir jätteförtvivlad. Alltså om tjejen blundar så är det ju ändå så att killen ska ju föra. Så. Men jag tycker det är lite vanskligt faktiskt. När de kommer och så. Och då får vi alla andra vi ta hänsyn till det här paret som står där och blundar. Men så ska det ju inte vara. Utan då får de ju i så fall ställa sig någonstans och hålla på och dansa väldigt tajt någonstans i något hörne. Mm. För vi andra som är ute där och de här träffar på de här. Men jag tycker inte det är ansvarligt nog. Men det går ju att blunda. Så ibland om man har lite blundar du? Fin dans och det är liksom lite mer plats. Men det går inte, man måste göra det intermittent om man säger. För man får ju blunda så man tittar lite och blunda. Och så får det vara lite mer plats. Då kan man blunda. Det kan vara riktigt. Prova det nu. Jag har gjort. Men det är väl okej. Men jag tänker mig ut när det är en massa folk runt. Ja, det går. Men nej, du har ju räddat mig flera gånger. Ja, fast häromdagen när vi var ute där så fick jag en kommentar. Jaha, så du smyger för? Ja, det är ett begrepp. Men det måste man väl. Ja, men det måste man ju göra om de. Om, alltså, jag tänker så ofta om det. Det är skönt att bli räddad emellanåt. Ja. Kommer en armbåge eller någon går åt fel håll i dansriktningen eller? Fast jag kanske har blivit för mycket att jag gör det hela tiden. Liksom så fort jag ser att någon är på väg. Jag kanske inte bara räddar utan liksom, nu är de på väg där och justerar jag lite. Ja. Liksom. Jag kanske gör det onödigt mycket. Men det tycker jag man ska göra. Mm. För det är ju det, alltså dansen ska ju vara ett flyt. Finns väl ingen värre än att stoppa in den i ryggen eller man blir tvärstopp så här. Det tycker jag är jätteobehagligt. Mm. Och jag menar, man måste ju hjälpas åt. Ja. Jag tycker man har båda ansvaret att se. För att är det trångt så. Nu var det trångt när vi var i Nässjö. Ja, det var roligt. Det var trångt. Det var roligt att det var trångt. För det var så länge sedan det var det. Mm. Mycket folk man som har kommit ut och dansat. Men alltså folk har hänsyn. Jag vet inte att vi krockade någon gång med någon eller så. Och sen när man då stöter i så säger de ju alltid förlåt. Eller tittar och så. Mm. Så att jag menar. Jag tycker det är fin hänsyn. Jag kan ibland säga till om det är tjejer som som känner sig ovana eller är nervösa. Och jag, precis som du sa med killarna där, jag är jättedålig på att dansa eller något liknande. Då brukar jag säga, blunda. Och så känna efter istället. För då kan det vara att de tittar lite för mycket intryck samtidigt. Och då stänger man ju av i alla fall ett sinne. Ja. Och det kan ju göra att det blir lite lättare för dem att följa. Mm. Men om man jag kan. Jag blundar också om jag dansar med någon ny och inte känner att jag riktigt förstår. Ja. Då brukar jag blunda en ganska lång stund för att liksom komma in i deras sätt att föra. Då går det bättre. Mm. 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 Jag är lite kontrollfrik. Jag har svårt det är jag också, men jag tvingar mig att blunda i de lägena. Svårt att blunda, ja.
Du kan ju inte ens blunda när vi ska gå och lägga oss. Släck ljuset, säger du. Jag har så genomskinliga ögon. Ja, för att ta och sminka dem. Jag har frågat om man ska köpa en sån här nattbindel till henne. Det har jag sett att det är väldigt populärt. Ja. I alla fall på amerikanska filmer. Ja, precis. Men nej, det vill hon inte ha. Nej, men det känns ju också som kontroll. Det, då kan man inte ens öppna ögonen och se. Nej. Utan då måste man göra något mer. Ja. Nej, det går inte bra. Men jag tycker det är svårt att blunda. Mycket svårt. Ja. Fast jag vet, det finns de som säger så här, nej men nu får du blunda för nu spänner du det för mycket. Mm. Och så här. Ja, och då kan jag ju göra det på kommandot då. Va? Men du snarast tittar upp igen. Ja. Ja, men det beror på tid, miljö och danspartner. Mm. Ja. Har ni några danstillfällen inplanerade nu som ni ska på framöver, eller kurser eller? Förutom Kalinas två gånger. Ja, men vi ska på nyårsfest i Hotell Högland Nässjö, där det är, ska vi se, det är Voice. Var det? Nej då, Frame? Hollis. Hollis. Ja. Mm. Det har varit en gång förut. Det är ett par från Kalmar som samlar upp sig. Vi var där för alldeles innan pandemin. Roger Anneli? Nej. Och det är, ja, det är liksom lite mottagning och te på eftermiddagen och sen så är det trerättersmiddag och så spelar orkestern och då är ju folk hyfsat oberusad, om man säger. Ja, för det är mycket dansfolk. Mm. Ja, cool. Det är inte jättestort av det, men det var jättekul sist. Det var väldigt städat och bra. Det är, och ändå stämning och fart. Ja. Det är quiz till afternoon tea. Och sist vann vi det. Så att, ja, det var sådana. Det är klart att ni trivs där då. Ja. Och sen var det en liten stund som, och det här gänget då som vi är tillsammans med då, de är så gulliga för de hittar på sådana små, ja, anekdoter, lite lekar på ett sånt där, ja, enkelt schysst. Jo, vi hade rummen liksom intill varandra och så var det ju mellan och innan middagen. Ja. Då var det ju gemensamma. Ja. Mm. Och det är ingen som dricker aktiviteter heller, utan det är städat. Man kan dricka ett glas vin och en glas champagne eller så, men det är inget stök. Nej. Nej. Men annars är väl Göran Anki kommun ner i februari. I februari till Göteborg. Ja. Möller, ja. Göteborg motionsbok. Ja, just det. Ja. Eller Mölndals tandskola. Nej, till Göteborgs motionsbok. Och de rekommenderar jag. Mm-hmm. Ja. De kör ju Norrlands Fox. Okej. Okay. Och de har, deras grundsteg är slow, slow, quick, quick. Mm-hmm. Som i foxtrott. Mm-hmm. Det har de som grundsteg, men de dansar vanlig fox. Men alltså de har det som grundsteg, för de vill att man ska kunna det. För det, till exempel i en högersväng så vill du gärna få extra svång på den. Mm. Och då säger man ju quick, eller gör man ju slow, slow, quick, quick. Eller man gör quick, quick i snurrarna, så blir det ju mycket mer fart på det hela. Och även nu sitter jag här och försöker tänka. Ja. Jag tänkte att nu vi får nog se dem dansa här. Snart. Ja, ni får nog göra det. Ni får nog visa lite Norrlandsfolk och eran egen. Ja, främst eran egen, tänker. Ja. Men jag tänker så här, alltså jag rekommenderar Göran Anki. De har en väldigt härlig uppvärmning. Mm. Då kör man skoter och så pimplar man. Ja, om man pimplar och kör skoter så behöver man nog värma sig. Ja, men det är trevligt. De är, ja, man kan verkligen rekommendera dem. Och sen, jo, men vi ska ju på Cinderella också. Ja, det ska vi också. Januari. Tänkte du något? Två vänder är där. De har blivit framflyttade två gånger. Ja, just det. 10-årsjubileet det, va? Ja. Eller? Vilka av dagarna åker ni då? Onsdag, torsdag och torsdag, fredag. Ja. Nej, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Eller tisdag, onsdag. Tisdag, onsdag och onsdag, torsdag. Vi kommer hem på torsdag. Ja, vi får titta. Du åker med bara. Ja, jag åker med. Nej, men jag har skrivit in det i almanackan och jag har koll. Kontrollfriken. Ja, nej, men det blir vart en gång. Men då åker ni med för att dansa? Ja. Inte för att hålla kurser? Nej, bara för att dansa. Nej. Men ni hade hållit kurser i Malung också? Vet ja. Vi hade, man hade startat någonting som man kallade då för överlevnadskurs för dansskolan, så hade det varit några terminer då, men då överlevnadskurs för dansskolan. Ja. Så det fick vi då 2006 var det, va? Först vi kom, ja. Så då, ja, det höll vi där. Och då var det vattenflaska och skoskapslåster som gäller, eller vad är det? Ja, men var det första timmen, då hade de bilden att folk skulle, var det en timme bugg och en halvtimme foxtrott i samma kurs. Jaha. Och sen var paus och sen var det en fortsättningskurs efter det. I bugg. Sen hade de line dance då i början där, men det var väl för få där, så att jag höll på med det i 10 år. Oj. Och då la vi ju liksom en foxkurs sist där, eller i början var det foxtrott, men sen var det fox. Så att en nybörjarkurs i bugg och den här foxtrott på en halvtimme. Mm. Mm. Och sen fortsättningskursen som var den stora kursen, där folk kom väldigt många då för att lära sig lite figur och träffas.
Mycket för att lära känna andra och kunna gå upp med och sådär. Ja visst, det är ju en fördel för det är ju lättare att bjuda upp när man väl har gått en kurs med dem. Ja. Mycket lättare. Ja. Och sen, det där var ju väldigt, nej, men det var väldigt roligt. Man fick nya kontakter och liksom en del folk, någon bodde väl i vårt hus ändå, en del, några stycken och sen. Men hon som bara engagerade oss, vi lånade hennes hus då. Vi bodde där. Men sen orkade hon inte ta det här arrangemanget. Då, så hon blev rektor. Rektor blev man just det. Så då fick vi ta över om vi hade velat. Och då tänkte vi så här, men då ska vi sköta all marktjänst, ta dit musik och annonsera. Då är det ingen semester, för det var liksom lite på gränsen innan då. Mm. Så vi höll i kurs mellan 10:30 någonting. Och idag så gick man hem och så ner och snabbt ner till Grönlandsparken och käka och så hamna och sova lite och så ut och dansa igen. Ja, just det. Så kom vi hem vid 12. Ja, 11:30 hade vi liksom deadline då. De här vardagarna. Ja, för att åka med morgonen. Så jag var väldigt nöjd med det där. Så då fick ju danskonsulten hjälp till dem att fixa, så han blev ju då. Skulle vara just det. Så han hade 2 år då. Sen höll han inget 2019 och sen blev det pandemi då. Men han tyckte det var inget, jobbigt. Det var inget somras heller, va? Nej. Inget så. Fast de vill ha det. Ja, okej. Han vill bo hos då, eller hyr huset av. Han säger det behövs. Vi behöver det där. Tonys kurser finns ju, men de vill ha något vanligt socialt. Det som ni hade, det var så bra. Ja. Att man kunde komma dit och så ha trevligt. Och när Gunnar säger det här, den här stora buggkursen som har fortsättning i mitten. Då kom ju alla. För då, alltså de tyckte det var så kul. Och så sa de, vi träffas 8 uppe på Årskogen. Och så bestämde de plats. Så träffade, sen drog de runt med varann så här runt om i alla dans. Ja. Det är perfekt. Ja. Men sen var det så, då började vi ju med våran Fox-kurs där. Och då kom det på, för de här kurserna började på måndag. Och så höll de på till fredag. Ja, då kom det ett par till mig så här. Och så sa han så här. Ja. Jag gick dit och sa, vi skulle vilja gå den där förspelsdansen. Och då så, ja, men det kanske är en annan inriktning som man skulle ha där uppe också. Men i alla fall så sa jag, jo men kom tillbaka. Jag förstod ju vad hon menade. Så jag, kom tillbaka då, så kom de. Så kom hon efter och så sa så, det var ju ingen förspelsdans. Nej. Men det ser faktiskt ut så. Där uppe. Ja. Ja, där uppe, ja. Så det var, tycker jag. Ja. Men vi har träffat så mycket mysiga människor. Och vi har haft kontakt med de här människorna hela tiden. Så här på Facebook och så träffas man nästa gång och då kommer de och så här. Det är så roligt. Ja, jag tycker det. Kommer ni ihåg vad de heter, människor? Inte alla, men många, de som man har pratat någon gång. Hon har ett hästminne. Ja, okej. Okay. Ja. Jag brukar komma ihåg hur de ser ut. Ja. Han kommer ihåg vad de heter. Ja. Så, ja. Ja. Du vet han med den gröna skjortan där i... och så... Ja, Per. Ja. Fast ibland så pratar du om någon som du vet vad den heter. Men du vet inte hur den ser ut. Så då får jag liksom visa vem det är. Ja, hur den ser ut. Ja. Ja, men det är sånt där som... man kompletterar. Ja, precis. Ja. Det är bra. Mysigt, ja. Det var roliga år. Men det var ju... Sen kände vi det, vi ville inte ta över, som Gunnar säger, för det hade varit för mycket. Men nu vill de ju ha, så att, vet inte hur man skulle ordna det, för det skulle behöva komma dit någon som hade de här enklare kurserna som, på det sätt som vi hade då. Men hur mycket hinner ni lära ut på en halvtimme, Fox? Det var lärorikt det där. Ja, Foxen var, ja, du menar Foxen. Ja. Nej, men det var ju 5 gånger och så var det drop-in-kurs. Så att det fanns ju någon som gick 5 gånger och sen fanns någon som bara gick 1, 2 eller 3. Bara, en del kom på fredag och var nybörjare. Det var rätt. Ja, det är ambitiöst. Men vi körde ändå ett program där man liksom har grundsteg och höger vändning och vänster. Men det fick ju gå väldigt snabbt. Ja. Men vi lyckades ju. Ja. Är det tillräckligt trångt så räcker det som kunskap. Ja, för det var ju färre på den kursen än på... Ja, men jag tänker sen, men på dansgolvet. Så kan man gå ut och dansa på dansgolvet. Mm. Om det är tillräckligt trångt, för då räcker det att kunna dem. Fast det finns så många olika dansstilar så att det funkar nog oavsett. Om man har... Bara man kan grundsteget. Alltså man kan slow, slow, quick, quick. Så kan man ju... Och till buggen så var det ju... Vi använde ju, förutom att ha lite grund, så hade vi ju sån här karusell. Ja. Som vi kallar det. Ja. Alltså, det är ganska vanligt. Man tar in vänstersnurr. Men sen kom det på att man kunde ju då i mitten istället köra en vänstersnurr istället. Och så ta karusell senare. Ja, men så blev det på en senare gång så kunde vi växla lite där. Men... Ja.
Man fick inte fastna i de som var liksom sämst, utan det blev en sorts medelkonstig variant. Och sen tog hon våran, som hade hand där, hon var ju där och sålde biljetter och dricka och hennes alltså familj där. Mm. Och så var det ju campingvagnar utanför. Det är ju, alltså då var, om det var ojämnt antal, då var hon ute och hämtade där. Nej, vi hade alltid jämna perfekt. Hade alltid jämna par. Ja, det var så bra så. Det var helt otroligt var det. Men sen, det släpper vi. Men sen var det också så här att genom att Gunnar pratade i mitten då kunde jag gå ut. Jag såg ju alla paren, och genom att det kan dansa både tjej och kille, eller förare och följare, ja, så gjorde jag ju så här att då kunde jag ju gå, så kunde jag se efter vad det var. Som, alltså vad som var då, ja. Och så kunde jag hjälpa till och rätta till och sådär och så. Men alltså det var så bra, för att då kunde man, jag kunde dansa med någon och hjälpa till och så rättade vi till och så. Och gick jag till samma person två gånger och det inte funkade, då fick det vara. Alltså man fick ju ha själv en slags gräns vad man kunde rätta till, och annars fick de hålla på och så fick det bli bra. Kom tillbaka imorgon igen. Fick det bli bra i alla fall, för jag tänker så här, det är ingen idé om folk har svårt, så ja, men så vad ska man traggla med dem för? Men vi har ju gått på sådana här intensivkurser emellanåt, eller prova på kurser, och kommer man ju vansinnigt långt, ja, på en lektion som kanske är på en eller två timmar. Känns ju jättebra under tiden, men man kommer inte ihåg något sen. Nej, men då vet man i alla fall att det kan kännas så här. Ja. Men sen så, vilken tur var det de gjorde där? Eller hur gjorde de där? Eller ska jag göra den här efter jag har gjort den här? För det gjorde de när vår kurs. Ja. Sen behövs ju inte det. Men för att lära in grejerna så... Men det behöver man ju ta det i en viss ordning kanske. Men det är ju väldigt, väldigt kul att man... kommer långt. Men sen är det så här, om man har mycket med sig, då är det ju lätt att gå en intensiv kurs. Men om du är nybörjare, då har det sina, alltså då är det svårt. Är du däremot dansant, alltså du har med dig lite danstänk innan och så här, då är det lättare för en nybörjare även att komma på en intensiv kurs. Men den här som har svårt för sig, jag tycker inte det är riktigt rätt åt dem att de går på en sån här intensiv, för det blir inte bra för dem. Och de kan vara någon som är kämpig, och då går den nästa kurs också. Ja. Men den som då tappar lusten av att det är svårt. Ja, just det. Jag kunde inte, jag struntar i det här. Jag slipper. Ja, det kan det vara också. Såna män finns det också. Ja, just det. Såna män finns det också. Det var nämligen en dam till mig som sa, jag tog med mig min man på kursen. Men han tyckte att det var så himla svårt, så han sa att det här kommer jag aldrig kunna lära mig. Så är han hemma så. Så det var därför jag tänkte på det. Ja. Ni som hade varit på så väldigt många SM. Tycker ni att det bör vara så som det är nu, att det är uppdelat så att det är bugg och rock'n'roll för sig? Eller tyckte ni det var bättre när det var 10 dans i samma? Ja, jag tyckte det var väldigt roligt när det var allt där. Det blev väldigt stämligt. Sen när det kom till disco där nu, som var i Kalmar då. Ja, jag känner inte för den musiken. Men ändå för sakens skull så kan man acceptera det. Men de har ju vuxit väldigt snabbt, de här diskugorna. Och de är inte så många, och de ska dansa om allt. Så det blir väldigt mycket, men man kan ju gå ut om man... Nej, men jag tycker det var roligt när det här kom. Och det var ju en riktig succé då, första gången i Karlstad 2013. Mm. Men då var det ju tiddansen. Och sen på... Så det var tyran sen, och sen kom ju de som var riktigt standard och latin. Det var både och i Helsingborg. Ja. Men jag tyckte det var väldigt... Det var så. Det har man pratat om i 20 år typ. Utan det var liksom inte varit något stort intresse där ute bland några. Utan Bugg & Rock hade väl fullt upp med 600-800 deltagare, och liksom fullt upp och få in det på 2 dagar. Så det krävdes ju nästan att det blev lite mindre för det skulle gå. Det känns som att det liksom delas upp igen nu. Alla sina speciella grejer. Ja, för det var väl... Det känns som pardans kunde vara ihop överhuvudtaget, tycker jag, nästan oavsett vilken. Ja, det blir precis. Men Dansbarförbundets pardans och så de andra för sig. Disco och hiphop och allt. Då får det väl bli typ av formation också, annars får dubbelbuggen inte vara med. Ja. Men jag tyckte det var väldigt kul det där som var i Karlstad. Det var ju, och det var roliga var ju att se hur de här 10 dansparen då, eller de här som dansade standard då, hur de
alltså de tyckte det var så roligt att vara med oss. För vi var ju så glada och vi klappade händerna och så här. Men man såg att föräldrarna tyckte det här var jobbigt. Så de tog med barnen. För som sa det, jag stod bredvid några stycken och sa så här, kan vi inte få stanna en stund? Det här är ju så kul. Nej, men vi måste åka hem nu. Mm. Nej, men vi vill se, nej, nu åker vi hem. Så att, ja, det var nog så att de gillade inte vår musik, de här föräldrarna då antagligen. Mm. Så att, ja. Men det var faktiskt jättekul. Mm. Vi var ju i Gävle, var det väl sista gången. Ja, det, var, ja, det stämmer nog det. Ja. Det var fantastiskt bra. Men då var det väl West Coast också? Ja, det stämmer bra. Ja, mm, det var det. Ja, men jag tycker att, alltså, man har ju pratat många gånger om att man skulle ha uttagningarna på en dag. Mm. Alla uttagningar så skulle man kunna ha de här semifinal och final på en dag. Och det vore ju inte så dumt. Nej, det är bra. Eller så får man ha uttagningarna någon dag innan. Man kan ha olika inträde till och med. De som vill gå och se de riktigt duktiga dansarna kan ju gå bara den ena dagen. Mm. Ja, absolut. Ta mer betalt för det. Ja, ja, det är klart. Ja, men... det är värt mer. Ja, men det är klart. Ja, men jag tror på det. Mm. Jag tror faktiskt på det. Mm. Kan ni ta med detta då till Danssportförbundet? Eller vem ska man vända sig till? Då får man göra också en skrivelse. En skrivelse? Ja, gör man det. Skickar man in en skrivelse och säger det. Vi skulle vilja att man gör det så här. Så får man diskutera det där. Ja. Kan man skicka in skrivelser till Danssportförbundet som enskild medlem? Eller måste man ha en förening med sig? Ja, det kan man göra. Mm. Ja, men alltså godkänna av din förening. Alltså? Ja. Så det blir ju precis föreningen då. Okay. Men du kan ju skriva det så. Och så. Ja, men föreningen måste stå bakom det. Men då tänker inte jag inte på en motion, utan jag tänker på att man ska... Nej, jag tänker inte men det ska vara... Okay. Men nu är ju juridiken sitter. Nu är det bäst att han får... Ja. Då får jag inte säga emot. Det är rätt. Då kan vi skriva ihop något och skicka det till honom. Först så får han kolla så att det är okej. Och sen tar vi det till klubb. Ja, precis. Så kan vi göra. Så att det blir riktigt formulerat. Men klart, om man kommer en lysande idé någonstans. Så ska man göra du, det? Om det kommer till någon person som förstår att det är en lysande idé. Mm. Så kan ju det där. Men det kanske kommer in bakvägen så behöver man inte... Foxtävling på samma som bugg med samma kriterier som bugg. Mm, ja. Den lysande idén tycker jag. Vi har mycket att skriva sen. Bland annat en sån idé. Ja. Jättebra. Sen har vi ju då, ska vi se här, våran standardfråga. Och ni som inte har lyssnat på avsnitten kanske har missat den. Ja, det, vi har inte hört den. Nej, det är: vad innebär danspassion för er? Du menar ordet danspassion? Det är det jag känner för dans. Det är passion. Jag känner faktiskt passion för dans. Jag tycker det. Att älska dans? Ja, passion för mig, det är precis vad jag känner för dans. Ja. Det är något som jag skulle kunna... Ja. Det är så stor del av vårt liv så att jag kan känna det att jag har alltid dansat. Jag ska berätta en rolig sak. När jag var barn dansade mina föräldrar. Därför dansade jag. Då var det så att då hade de dans. Och då hyrde de en danslokal. Och då var det så att då hade de ofta mat innan. Och så här och så dansade de. Och då var det så att vi ungar fick alltid vara med. Men när vi blev trötta. Då bäddade de under. Det var så här bänkar runt om den här dansbanan. Då bäddade de åt oss under bänkarna. Så då låg de någonting som var mjukt under. Och så fick man en kudde och så fick man en filt över sig. Så låg man där och så tittar man på dessa fötter tills man somnar. Alltså, det är liksom lite passion. Det är bra tips. Ja, alltså vi är alltid med. Jag har alltid varit med. Alltid. Och det har era barn också, vad jag förstår. Ja. Och dansat allihopa också. Ja, tre barn. Alla har gått barnkurser och alla har tävlat en tid i alla fall. Och sen så... Ja, det är vår dotter och vår barn. Annars hon är väl den som följer med ut. De andra är ju lite mera så, fnys. Nej, men vår äldste, han har ju faktiskt följt med till Malung. Mm. Ja. Men det är att hans kompis plötsligt började gå på krogen. Och han har ju varit själv till nu, eller han, ja, ganska mycket singel då. Men då var det krogen som gällde. Men det gav väl inte så mycket. Det är ju helt fel ställe. Ja, det är helt fel. Det är ju på dans tjejerna. Det är alla snygga tjejer där, ja. Och står på kö. Men, men våran yngsta kille, han sa så här. Han har varit lat. Han har haft latmask. Ja. Så att, vet att en av tränarna sa att han var så himla duktig på dansa. Det är så tokigt att han är så lat. För han är verkligen duktig. Ja. Mm. Ja. Och då så sa han då. Ja, då gick han på fest och så här. Då sa han, då såg jag någon tjej så där som...
såg ut att kunna dansa. Så gick jag och bjöd upp henne och så dansade vi. Sen slängde sig brudarna över mig. Så, så han hade det som fångstnät. Han fattar nu att det är en bra grej. Men vår dotter är ju den som fortsätter att dansa. Och hon vill gärna dansa. Så att så fort hon nu då, det här barnet blir äldre, så vill hon ju dansa. Hon har letat partner och så för att dansa igen. Och hon har ju dansat och hon har ju dansat i A. Så att hon är ju en duktig dansare. Ja. Och hon har haft väldigt speciell stil och så. Så att hon har fått väldigt... Så till och med domarna frågar, vad har ni eran dotter? Jaha. Ja, så. För att hon har, är jätteduktig så. Och var bor hon någonstans? Insjön. Det är Dalarna? Ja, Leksand. Men det finns... Siljansdansarna finns där. Och så finns Mora dansklubb där. Och så finns det... Så hon, det finns en sån här... Borlänge finns också. Ja, det finns det också. Ja. Så det finns lite klubbar så runt omkring. Ja. Så, men hon säger så här, jag kan tänka mig åka. Ja, jag kan tänka mig åka. Och hennes, barnets pappa är med på det de också? De är inte med. Nej, men han är nog inte ens med på hörnet. Så. Nej, okej. Okay. Då slipper du det problemet. Ja, precis. Då kanske hon har barnvakt för den här veckan. Ja, ja, det vet vi inte heller. Men det är så här, hon har ju mormor och morfar. Ja, men hon har ju bra. Mormor och morfar. Ja. Ja. Så det, nej, men det går bra. Nu var hon ju med oss på SM-et. Ja. Så Gunnar och hon var på banketten. Ah. Ja. Ja, jag var åt. Och sen gick de och dansade. Ja, vi var där och dansade också. Mm. Ja, då såg ni henne säkert. Det gjorde vi nog, men ingen aning vad det var. Nej, nej. Men de, hon har ju dansat, så de vet ju vem hon är. De här som har hållit på länge och så. Ja, så men du bara hoppa på igen. Ja. Var ni med på tävlingen? Nej, inte på, ja, vi var ju tittade och filmade, det gjorde vi. Men vi tävlar inte idag. Vi är ju inte i sån klass ännu, va? Nej. Mm. Vilken klass är ni då? 35 plus C. Ja, men då är det inte så långt till B. Nej, fast det måste ju gå bra på tävlingarna först. Det var ju det. Ja, men jag kommer ju. Det är min... Ja, det är bra, ja, precis. Bra. Precis. Det hänger på. Ja. Det är minst 4 poäng kvar innan vi kan flytta upp i alla fall. Ja, men det tar ni nu. Jag vet, jag tänkte att vi får testa Lindy, för där kan man ju vara med. Ja, just det. De är inte så många deltagare. Nej, nej. Ja, men det är... Alltså, Lindy är ju trevlig dans. Det är jätteroligt. Ja. Vi har inte kört så många gånger, men det är kul. Nu har vi ju börjat lyssna på julmusik och konstaterat att nej, men jättemånga av jullåtarna är ju Lindy. Ja, tack. Ja, liksom. Visst. Ja. Lite amerikansk storbands. Ja. Ja, precis. Det går ju bra att dansa foxtrot också. Ja, det ja, precis. Så det gäller ju att det är rätt känsla. Vi ska göra det här ute sen kanske. Ja, de dansar Lindy då. De kan ju det. Ja, Fox till julmusik tänkte jag. Ja, du tänker så, ja. Det går bra också. Det går bra också, ja. Ja, men vi får väl se. Jag kanske inte vill dansa. Ja. Har de jag vill alltid med? Dansa låter som tycker jag. Ja, just det. Eller också vill jag skriva någonting, lite pappersarbete eller liknande. Ja, apropå det, hur har ni mötena i Danssportförbundet? Är det digitalt eller ses ni i verkligheten? Alltså, valberedningen, vi jobbar digitalt. Ja, okay. Ja, men vi träffas alltid en gång om året fysiskt. Ja. Ja, så. Men eftersom vi sitter, valberedningen sitter ju på det avstånd. Mm. Och då är det är inte rimligt att man ska kunna. Utan vi gör så här att vi har alltid mötena på kvällen. Mellan 8 och 9. Alltid bara en timme. Man orkar inte mer. När man har jobbat en hel dag så orkar folk inte mer. Så då har vi på vår sommardelen har vi en kille som har verkstad. Och han kan inte komma bort förrän klockan 9. Så mellan 9 och 10 har vi det. Så håller jag stenhårt på den tiden att det bara är en timme. Och så har vi det. Så det är digitalt förutom ett möte då. Mm. Och de andra valberedningarna som jag finns med, de är det också digitalt. Och det går inte annars. Och sen så, ja, du får prata för dig. Själva förbundsmötena är ju digitala, alltså förbundsstyrelsemötena. De är ju då digitala. Mm. Och sen har de vissa då, så de har fysiska. Ja, okay. Och det, jag tror att det är viktigt att man har fysiska möten emellan. Mm. För att man, det är viktigt att se kroppsspråk och allt sånt här. Så det. De har ju flera arbetshelger, vet inte ja. Om de har digitala också. Eller? Nej. Nej, de ska de inte ha helt. Nej. Alltså både lördag och söndag då. Ja, okej. Okay. Nej, men i juridiska, det är ju bara Teams. Men vi träffas ju ibland, men det går nog. Det är svårt att få nog och hitta någonstans. Vi försöker göra fysiskt, men det blir liksom några hål mellan varven. Ja, okej. Okay. Men förbundet gör ju då som en kick-off, jag ska säga. Och då träffas vi ju.
Då bjuds ju valberedningen in och så bjuds ju VO:erna in och så bjuds olika sådana specialgrejer också in. Till samma ställe? Ja, ja, då är vi på samma. Så då får man med sig nyheter. Och... Även typ dans-tv och sånt också då? Alla sådana nej, där som har uppdrag? Nej, förbundsmötet är ju alltid med dans-tv. Mm. Så det spelas ju alltid in. Mm. Och det sänds. Jag tänkte mer om de som är engagerade i dans-tv också är på de här uppstartsmötena. Ja, det kan det vara. Ja, det kan det vara. De bjuder in oss så. Mm. Så att, och det är ju det här för att man behöver ju träffas och man behöver ju få allmänna saker som har kommit och så här. Och man behöver få höra andra människors idé. Och sen finns det då tid för man kan träffas om man har tillhör ett speciellt grupp eller så. Mm. Men det är bra. Och när ni då inte dansar eller är aktiva i andra sådana frivilliga saker. Ja. Vad har ni haft er jobbkarriär? Vad har ni gjort? När ni har jobbat? Tjänat pengar? Jag är sjuksköterska. Mm. Mm. Så jag har jobbat som företagssköterska och som narkossköterska. Ja. Och sen så har jag jobbat som lite assistenter i skolan. Så här med speciella barn då som behöver något extra. Som en resurs. Mm. Som den här eleven som kom och sa till mig, sa, jag fattar inte vad du är för, vad är en resurs? Och men det har jag också gjort. Tyckte att det var trevligt. Mm. Då för att ja, ha lite specifika kunskaper som jag kunde använda. Mm. Okay. Jag är civilingenjör och har jobbat i, ja, först på byggföretag i 10 år, men sen så jobbar jag på SP och har jobbat. Som numera heter RISE. Alltså SP var ju... En gång var det Statens provningsanstalt och sen blev det Sveriges tekniska provnings- och forskning. Och sen hette Sveriges forskning, ja, någonting sånt. Nu heter RISE, Research Institutes of Sweden. Man har köpt upp. Jaha. Mm. Och det har varit roligt. Vad gör du där? Provar olika dansstilar? Ja, nej. Det är byggnadskonstruktionsdetaljer kan man säga. Som vi provar och granskar och beräknar. Men sen, mitt specialområde har varit egentligen byggnadsställningar. Och stegar då. Provning och typkontroll av dem. Och sen har jag också jobbat med kvalitetsrevisioner. ISO 9000 och ISO 14000. Miljörevisioner. Mm. Och en, ja, tillväxtkontroll ute på företag. Vårt album består av många byggnadsställningar som vi har hittat när vi har varit någonstans. Ah. Ja, jag tog några bilder i New York när jag var där. Och sen var ju så här Thailand. Kan det inte se ut, säger du. De har inte riktigt samma regelverk där. Nej, det var inte samma. Ja, de var lite kraftigare i New York. Det såg man. Och i Thailand var det väldigt speciellt. Men det kan man träffa en Holland. Jag var glad att det var en ställning överhuvudtaget, kanske. Just det. Ja, men det var ju sådana pinnar som... Ja. Ja, nej, men det har varit ett spännande jobb. Så det är nöjd med att jobba med det. Så jag jobbar och fuskar faktiskt fortfarande lite grann. Jaha. De kan inte bli av med han. Nej, de försöker. Ja, men det är lite, vad ska man säga, det är ju nischat. Få personer som kan de här sakerna. Ja. Men vilken del är det du fuskar fortfarande då? Är det prova stegar eller är det... Nej, ställningar. Det är granska. Alltså, granska lite ställnings. Eller ja, liknande komponentrum. Ja. Och så gör lite tältbesiktningar. Stora tält är också en uppgift som jag har haft. Godkännande av tält. Men för att testa att en byggnadsställning är liksom riktig. Mm. Eller är det för att testa när de konstruerar byggnadsställningen? Är det själva produkten eller är det när den är monterad? Nej, det är produkten. Det är produkten. Ja, så det är typ... Det kallas för typkontroller, men man skulle kunna säga typgodkännande heter ju, ja. Det beror ju på vilken föreskrift man går mot. Så det är produkten, men där ingår ju då instruktioner för hur man använder den. Så det är en viktig bit, att den är rätt okej också. Intressant. Mm. Mm-hmm. Så vi får se många ställen. Ja. Mm. Och det mesta är ju beräkningar, men det är, vi gör ju en del provningar också. Ja. Men du, de här ställena som du åker runt och tittar på då, Är det här omkring eller är det i hela Sverige? På ställningen så är det mesta är ju att vi provar i, granskar där från labbet och provar i vårt labb. Ja. Men sen, så grejer som pressar och trycker och grejer? Ja, lite sånt. Ja. Sånt som man inte kan räkna på. Nej, just det. Försöker man räkna då. Men sen är det besök på företag i Sverige.
Och då bokar du in dina resor efter dans, eller? Ja, det måste det man göra. Det kunde man tänka. Ja, det måste vara så, va? Ganska många är faktiskt i Västsverige här och ja, väster och södra Sverige. Ja, okej. Okay. Och tälten, de kan ju vara lite var. Så det har vi ju varit så att när vi åker på den resa upp till Norrland på sommaren, då har vi tagit en del tält på vägen också. Vägen upp. Då får man resa betald. Det är ju perfekt. Fast han är alldeles för generös. Alltså. Ja, det blir bättre för de som kunderna också. De betalar jättesummor för man ska... Ja. Nej, men man har inte tid att åka på sådana där. Det blir för dyrt. Man ska flyga ner och dimpa ner där. Ja. Mm. Så, ja. Ja. Nej, det har varit trevligt. Det finns mycket spännande jobb. Ja, men det gör ju det. Ja. Mm. Det finns bara roliga. Men jag ska berätta, jag försökte gå tillbaka till... Tänkte jag ska fortsätta jobba som sjuksköterska. Ja, och då är det ju så länge sedan jag jobbade med mediciner. Alltså som företagssköterska har jag ju personlig kontakt med människorna på företag och så. Och som narkossköterska har det varit vissa. Men jag ville gå en farmakologikurs. För att ta tillbaka det här, för det har ju hänt så mycket och så. Jag var ju färdig faktiskt 77 som sjuksköterska, så det har hänt mycket. Mm. Och då i alla fall så ville jag läsa. Så då ringde jag till högskolan och vi sa att jag vill läsa farmakologi. Det är 5 poäng bara. Och så sa hon till mig, har du läst vårdvetenskap? Nej, så har jag inte läst vårdvetenskap som ni har idag. Men jag har ju faktiskt tre utbildningar. Jag har ju grundsjuksköterska och så narkos och så företagssköterska. Så jag har gjort alla de här sakerna. Har du läst vårdvetenskap, sa hon? Nej, det har jag inte. Ja, då kan du inte få läsa det, så. Gud, vad tantigt. Och då tänker jag så här, alltså då tänker och så är det brist på... Ja, precis. Inte undra på. Och så kan du förmodligen mycket mer än vad de kan. Ja, det är klart jag kan. Men jag kände att det här var viktigt för mig. Eftersom jag är lite kontrollfrik så vill jag ju inte göra något som jag inte är 100% säker på. Nej. Och då sa jag någon så här till mig, så här, men du kan komma in, du kan ju gå bredvid. Jo, men det är inte det. Så jag tyckte det här var viktigt för mig. Så. Mm. Men det finns jobb om man vill, så det är... Så det är inget problem egentligen. Genom dansen. Ja, just det. Där finns också mycket jobb. Ja, det finns, men det finns jobb, alltså, finns jobb överallt om man bara vill. Ja. Och sen är man gammal då, så då är det ju så här, eller äldre, så är det ju så att man har så mycket erfarenhet så att man kan placeras in var som helst. Mm. Har du jobbat med adoptioner också? Nej, det är så här att våra 2 yngsta barn är adopterade. Ja, okej. Okay. Och då är det så att då har man en organisation då som heter Adoptionscentrum. Där mycket barn kommer igenom. Och det är en auktoriserad organisation så. Som jobbar med NIA också, den nämnden för internationell adoption. Och då är det så att man hade en förening här i Borås som hette Adoptionscentrum Sjuhärad. Mm. De hade här i Göteborg, hade de också en och så här. Och då var jag kontaktperson där. Det innebar att jag hade kontakt med människor som höll på att adoptera eller skulle adoptera eller hade problem med sin adoption eller något sådär. Och sen så var jag då med i deras förbundsstyrelse då. Mm. Så. Så därför har jag hållit på mycket med, och jag har föreläst. Mm-hmm. Jag en mamma. Så jag berättar hur det är att vara adoptiv mamma. Mm. Ja, så då har jag hållit lite sådana föreläsningar. Spännande. Sen har jag varit bra, jag har jobbat också. Därför att man fick ju ha uppskjuten skolstart förut. Men det tog man ju bort. Så det fick man inte göra sen. Det var inte, nej det gick inte. Men då hittade jag ett kryphål som hette anpassad studiegång. Mm. Så då kunde man skjuta upp skolan. Mm. Sådana saker jag har jobbat med. Också. Mm. Ja. Och jag har kämpat med det politiskt också. Så att, ja. Får man fråga, vilket parti? Jag är centerpartist. Ja. Mm. Så. Mm. Jag törs stå för det. Är du politiskt aktiv ännu? Nej, men jag känner att jag försöker hänga med lite grann så här i kulisserna. Så. För jag blir ju, jag talar ju om vad jag tycker och folk har ju, ja, eftersom jag har varit med förut så rätt mycket så lyssnar de ju på mig och så. Så det försöker jag, men jag har inte engagerat. Nu tar dansen så hemskt mycket tid. Mm. Så att det är inte så lätt att klämma in någonting. Fast jag ibland känner att jag skulle vilja, så måste jag inse att jag får välja. Mm. Det är svårt. Är det ja. Var det på lördag? Det var Carina. Ja. Ja, det var det. Det var helgen, tror jag. Vi hade inte det innan. Nej, det är sant. Men husvagnen då, eller? Vad sa du? Nässjö. Mölndal. Alltså Mölndal. Det var ingen husvagn. Nej, det var ingen husvagn. Ja, men det är trevligt på Göteborgs motionsprogare. Ja, det är så trevligt där så. Ja, och det är Carinas. Mm.
Ja, men det låter inte helt fel. Nej. Och ni som tittar på detta eller lyssnar på detta avsnittet, vi kanske sågs där då. Mm. Kalina, för det här lägger vi ut senare. Så. Ja. Ja, det är bra. Ja, det finns många bra band, dansställen och det finns många bra band. Men ni, vet du vad, ni har vi hållit på i rätt många timmar. En timme och 53 minuter har vi spelat in. Ja. Så kanske vi ska runda av. Ja, och så ska vi dansa lite. Eller de ska dansa och vi ska filma igen. Mm. Ska vi dansa? Jaha. Mm. Jaha. Här? Nej, där utanför. Där tränar ju vi annars. Ja. Som en rolig sak. När vi började tävla i rock'n'roll så var jag faktiskt... Jag brukar inte vara nervös, men jag var väldigt nervös. Och det var så. Och då kände jag så att jag måste lugna ner mig, för jag tänkte jag klarar inte det här annars. Då tänkte jag, nu är vi mellan tvn och pianot. För vi tränade hemma mellan tvn och pianot. Ah. Och då sa jag, nu är man mellan tvn. Just det, vi gjorde ju akro där. Ja. Faktiskt. Hur högt hade ni tak då? Jag var inte så här runt armen. Jaha. Ni kan visa sen. Ja, alltså jag var dörädd för det där med alla de där höga sakerna. Så vi höll oss till de lägre sakerna. Ja. Jag gjorde allt för att inte lämna golvet. Men det var bra att tänka att man var hemma då. Ja, men just det att jag såg tvn och pianot. Så när jag gick ut på golvet, då såg jag tvn och pianot. Mm. Så jag behövde inte se publiken, jag såg bara tvn och pianot. Mm. Och det var riktigt bra. Mm. Då släppte allt. Då får du fantisera. När du kommer ja, men jag är inte, nu för tiden är jag inte så. Nu tänker jag inte så. Men just när man är nervös ska man hitta sin lösning. Och då är det bra med visuella inre. Man tittar inåt brukar jag säga. Så tittar man inåt på något annat. Eller som vi i Växjö. Oj, ska vi in? Mm. Kanske var det... Jag har fel nummerlapp. Fan! Ja, det blev lite stressigt. Ja. Men det var bra den tävlingen. Ja, men vi hade varit sjuka innan också. Så det var kanske det som gjorde det. Vi tog det lite lugnare. Vi tog det lite lugnare. Det var väl jättebra. Ja, det var då det. Ja. Host, host. Nu går vi och dansar, va? Ja, det tycker jag. Ja, det gör vi. Tack så mycket för att ni kom och besökte oss. Tack så hemskt mycket. Vi fick vara med. Gunnar. Eller? Ja. Och Eva-Lena. Åström Söderlind, du håller det där. Det är viktigt det. Jo, jag är en Åström. Ja. Och jag är, alltså, jag har inga syskon. Men jag har kusiner och jag har släktingar. Ja. Och jag har släkt med hela byar uppe i Norrland. Därför att min farfar, de var 12 syskon. Oj. Ja. Så jag har släkt med alla på vissa ställen. Och sen är de på min mammas sida, hade de också ett ställe. Vidsel? Nej. Nej, det vet ni kanske inte. Nej. Där vid Storforsen. En bit ifrån Storforsen. Där var alla släkt med mig också. Mm. Så det, då vill jag behålla oss. Då får du behålla det. Ja. Mm. Fast Gunnar tyckte ju att vi skulle ha Söderlind på alla. Men det gav jag mig. Oh. De är envetna de där. Ja. Det är som förhandlingar. Vad säger du? Jag tror vi avslutar här nu. Vi ska inte ha med det här på filmen. Fortsättningen här, det blir censur. Jag tycker man behöver, jag tänker ofta så här, man måste jag vinna slaget. Nej, då skippar vi det. Just det. Ja, men så tänker jag. Varför ska man, alltså måste man vinna? Det är ofta när folk pratar och så här och så har de en idé. Och de tjatar på och tänker jag så här, måste jag vinna? Nej. De får hållas. Och så. Ja, just det. Det blir deras problem. När det ja, precis. Det är mycket bättre. Ja, visst är det så. Varför ska man... Nej, behöver inte rätt. Nej. Det kan de... Men vi behöver dansa. Ja, det behöver vi. Ja. Ska jag ta bort det här? Tack ska du ha. Tack, tack så mycket.